Har ni sett den här dokumentärserien Kungen och jag? Ja. Ni har tittat på den. Delar. Den finns på SVT Play nu i tre delar. Jag tror att den gick upp för något år sedan som en långfilm på bio. Men nu finns den då i en förlängd version. 3 timmar eller vad det blir, ja. Exakt, ja. Det sker en sak i det sista avsnittet som jag behöver hjälp av er att förstå. Jag tror det är så att kungen berättar en rolig historia. Och jag förstår inte det här. Lyssna. En sak som jag har märkt med kungen är att kungen aldrig svettas, aldrig fryser, aldrig verkar vara hungrig. Alla verkar vara törstiga och aldrig som går på herrum. Vad sjutton är knepet? Ja. Så kungen liksom över kyla och värme. Jag träffade en person för massa år sedan som levde ett ganska speciellt liv och ganska hårt och så vidare. Han var stor i chock. Och så gick han till sin läkare och läkaren tog alla prov på honom och så vidare. Och så jag förstår inte riktigt hur du... För du har ju jättefina prov och allting är så bra och sånt där. Jag förstår inte hur du kan leva. Jag vet hur du lever, hur du kan leva på det här sättet. Då svarar han bara att ja, nu är det så att min släkt har varit herremän i många generationer. Det är vad jag ska förstå nu. Här är en generationsgrej. Det är lite skämtsamt. Skämtsamt. Ja, men vad är kungen? Jag tolkar det som att han drar en rolig historia. Ja, men det tror jag också att han gör. Ja, det är och så. Också att det är ett sätt att komma ur en fråga. Han gillar ju inte att prata med journalister liksom. Nej, exakt. Ja. Så jag tror att det är en sån grej också. Men för han lägger också till sen, för hon, likt jag, begriper ju inte riktigt vad som är grejen. För när han säger den här sista grejen att det är självsant. Nej, innan så väntar man ju på punchen. Men den är klar där. Ja. Min familj har varit herremän i generationer. Ja, och sen skulle punchen komma. Och så kommer ingen. Och hon undrar liksom, va, okej? Okay. Och han ligger på, lite skämtsamt förstås. Ja. Men jag behöver hjälp nu. Nej, men jag tror att det bara handlar om att det här är ett skämt som en väldigt liten del av Sveriges befolkning har tillräckligt med referenspunkter för att kunna dechiffrera och skratta åt. Ja. Exakt. Det är en smal demografi, ja, så att säga. Ja, alltså du och jag, Jocke, när vi pluggade tillsammans så skrev vi en uppsats som byggde på liksom humor och hur vilka olika trösklar man har för att liksom förstå humor. Och vi gjorde något otroligt höftigt eget system där vi rodde i hamnen. Ja, vi fick ju jättebra betyg på den på något obegripligt sätt. Ja. Och då var det ju väldigt mycket det här liksom var att vi kopplade till liksom den typen av humor man skrattade åt och klasstillhörighet och kulturellt kapital och sånt där skit. Det här är ju ett sånt skämt där tröskeln är... Nej, men ja, och det har ju slagit mig att det här kanske är... man kanske behöver ha blått blod för att förstå det här. Mm. Det här går över mitt huvud. Men om man tittar på filmskaparens efternamn så klingar ju det också ganska adligt. Ja, det gör det. Och hon förstår ju heller inte. Karin av Klintberg. Ja, precis. Av Klintberg. Ja, men hon fattar ju heller inte vad syftet med det han säger är. För jag tror också att hon förväntar, för att han lägger upp det här som en rolig historia. Eller jag först lägger han ju bara upp det som att han ska berätta en liten anekdot. Exakt. Kopplad till ungefär. Och sen dess har jag alltid raggsocker. Det har du rätt i. Ja. Han börjar inte riktigt som att det är en rolig historia, men sättet han berättade på. Han gör ju som alla säger, har du hört den förut? Ja. Men det kanske faktiskt inte är en rolig historia. Det kanske bara är så att någon kompis till kungen har berättat det här, så att säga. Ja. Jag har bra... Jag är tjock. Men jag har varit... Ja, men vad betyder det egentligen då? Att om du har jättemycket pengar så är det inte lika farligt för hälsan att vara tjock som det är om du har dåligt med pengar. Är det att man är liksom... Man vet att det är dåligt att vara tjock, så då är det lugnt. Lite som den här väldigt bra scenen. Har inte du sett filmen Bröllopsfotografen ganska nyligen? Uffe Malmros film från kanske. Den är väl 10-15 år gammal nu. Ja, där.
Björn Starin då, som heter något annat nu för tiden, kanske Björn A. Ling eller någonting, hamnar i den här liksom överklass. Exakt, ja, ja, precis. Och Kjell Bergqvist är någon slags liksom guide i allt det här, någon slags middleman på något vis liksom, som är hans brygga då mellan, som förstår båda sidorna. Och han ber ju Björn Starin vid något tillfälle att, eller Björn A. Ling, jag kommer inte ihåg hans karaktär heter, med sprängeron, att sluta snusa. Mm. Och han säger, men de snusar ju. Ja, men de vet att det är fult. Ja, men det vet ju jag med. Och Kjell Bergqvist säger, nej, det vet du inte. Det är samma pryl med fetma, eller? Eller? Men jag tror... Så, ja, men, du är ju, men poängen de är också feta. Ja, men de vet att det... Men poängen i historien var väl också liksom att, som sagt, ja, men han var stor och tjock, men alla hans prov, alltså värdena var, ja, liksom perfekta. Ja, de var lysande. Ja. Alltså att han är överviktig, men han får inga konsekvenser av det. Ja, du menar att och att det ska det vara som för att, nej, men att det ska, om det då ska det som var skämtet. Ja, men jag kommer från en lång rad av adelsmän. Ja, men biologin skiter ju. Nej, alltså det är väl någon form av, som du är inne på, att det är väl någon form av skämt för, som du var inne på då, om man tillhör det kulturella kapitalet eller har det kulturella, ja, men kapitalet. Men det känns som ett skämt som enbart funkar i en liksom rökig salong med cigarrer i spel och någon jävla zebrahuvud ovanför, alltså en trofé på väggen. Ja, en kaffeflicka måste vara med. Som trippar in. Det funkar på två ställen, alltså vid hovet och hos frimurarna. Ja, kan du prova att dra den här på nästa? Bara, ja, men, bara ja, säg den där. Och om det hörni. Alltså det blir liksom ett askarv i hela liksom salen. Det vore ju väldigt spännande. Det vore faktiskt ganska spännande, ja. Men det är fan en hemläxa du får. Ja, nästa, men då är det ju också ett tecken på, om jag inte förstår. Jag har alltså inte kommit tillräckligt långt in. Alltså, det där nej, men exakt. Nej. Och sen så om kanske 15 år då, så drar vi det här skämtet för dig. Ja, och jag kommer tycka det roligaste jag har hört. Skrock. Och jag står ja, just på frågetecken. Och inte så här ett vrålgarv, utan mer så här... Jag är lite skämsam sådär. Nej, men hans majestät konungen lär vi inte se på någon komediklubb. Det hade ju varit så otroligt spännande. Ikväll på Raw Comedy Club. Hans majestät Karl den 16 Gustav. Har konungen någonsin varit på komediklubb? Nej. Hon ska säga nej. Nej, jag tror faktiskt inte. Nej. Tal om herremän. Ja, bra där Jakob. Mm. Jag har inte ens segway-spröten ute. Jag sitter där som ett frågetecken. Men här har jag suttit och bara väntat på den här nu i flera minuter. Det är som att du letar olika gemensamma nämnare. Precis som många liksom privatspanare jobbar med också, så att säga. Nu var spröten ute ändå. Fan. Ja, på tal om herremän. Ikväll ska vi faktiskt trampa in på ett område som många i det här landet ändå har ett ganska stort intresse av. Precis som vår kära vän här i studion, Joakim, gärna gillar att säga att alla har en teori om det här. Ja, men alltså det är ju, man pratar ju om liksom vår nations absolut största trauma. Fast så är det ju också. Absolut. Rent, alltså om vi bara, jag ska vara lite tråkiga och säga det, så är det ju faktiskt så. Verkligen. Och ja, det kommer ju naturligtvis ebba ut ju längre tiden går. Det sker med allting, men det kommer ju nya generationer nu som inte riktigt... kommer ha samma relation som det här. Vi kanske tillhör de nästan, ja, de yngsta fortfarande där. Eller kanske, ja, men kanske några de som kommer att bli riktigt huckade på det liksom. Ja. Som man väldigt lätt blir när det kommer till det här. Ja. Men kommer ni ihåg liksom hur... Var ni var? Ja, vart var... För ni, nej men, ja, jag är väl den enda som har ett absolut vattentätt alibi för den här kvällen, eller? Ja, du inte existerar. Ja, exakt, precis. Men ni gjorde väl det, eller? Ja, alltså jag var ju 18 månader vid tillfället. 18 månader. Och jag tror att du borde vara, du var ju typ 3 veckor. Ja, men något sånt. Jag är ju född 29 januari 86. Ja, det var en månad. Ja. Just det. Det är väl också ett hyfsat vattentätt alibi. Jag tycker att 18 månader är rätt okej också. Ja. Och jag föddes alltså nästan på dagen
ett år och en månad efter det här. Två. Nej, ja, det blir det ja, för fan. Exakt, ja. Det är bra att jag vet när du är född. Ja, du... Nej, men snyggt jobbat. Det är det här med räkning, men det har vi ju gått in på tidigare. Jakob vet, eftersom Jakob är Rainman så kan man bara säga vem någon... Alltså, han vet allas födelsedagar. Ja, exakt, ja. Olof Palme, 17 april 1900. Jag har faktiskt ingen aning om Palme född. Fyller inte Palme år, typ? Ingen aning. Är han inte ett januaribarn, Palme? Ingen aning. 28:e? Jag vet inte vilket år han var född faktiskt. 1928 tror jag. Okej. Okay. Ja, 20-talet hade jag nog gissat på faktiskt. Ja, men jag har faktiskt ingen aning om när han var född. Nej. Jag är inte så jävla insatt just i Palme alls egentligen. Sådär. Det är lite grann som vi pratade om innan. Att det är ju mycket... Alltså man har ju sett mycket klipp och sådär. Vi pratade ju om att han hade ju en ganska spännande retorik till exempel. Ja, verkligen. Och, sådär, och att ingen riktigt har toppat det. Nej, inte bland svenska partiledare. Nej. I alla fall, får man väl säga. Men det där är ju tvådelat, för Palmemordet är ju en sak och Palme som människa och politiker är ju en annan. Jag har ju blivit lite hookad på båda. Och det är ju väldigt lätt att fascineras av Olof Palme, eftersom han är liksom en av få liksom politiska super... Det känns som att han är den enda kanske svenska politiker någonsin som också, om han hade varit amerikan, skulle kunna bli president. Förstår ni vad jag menar? Jag förstår precis vad du menar. Att han är liksom den enda som har varit där uppe. Mm. Ja, men precis. Absolut, jag håller helt med dig där. Och ifall man inte har förstått, jag tror att man kanske förstår baserat på, man har säkert kollat så här avsnittstitel och beskrivning och så vidare. Och så där. Men vi ska ju dyka ner nu i en film som just tar upp en teori om mordet på Olof Palme. Ja, och bakgrunden till, den bygger på en bok, den här filmen. Någon form av spionthriller. Exakt, typ. Exakt, ja. Som är skriven av en synonym och man... Ingen verkar riktigt veta vem som har skrivit den här boken. Vem som gömmer sig bakom pseudonymen. Precis. Till och med Kjell Sundvall som har bearbetat manuset till filmen säger ju att han inte vet vem den här författaren är. Nej, men vi kollade ju väldigt, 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 väldigt snabbt när vi bestämde att göra den här filmen. Alltså inte att vi bestämde snabbt för lyssnarna, men att vi kollade snabbt boken. Ja, men vem är den här John Grow? Och det verkar ju som att inte i svinmånga böcker, det tror jag inte hade kommit ut, men ändå ett gäng. Och att det verkar som att det liksom är ett vedertaget pseudonym, men att folk inte riktigt vet och att man tror att det kanske till och med är olika författare som delar pseudonym. Typ. Att det verkar ju vara lite så. Ja. När det liksom är en sån där Bo Baldersson-grej. Ja, men nästan. Ja, ja. Men, ja nej, men exakt så. Mm. Men att det här är ett pseudonym som liksom inte är knäckt då, vad jag har förstått. Vad var pseudonymet, sa ni? John Grow, tror jag. John Grow. Det är ju väldigt likt John Doe. Ja, det är ju för sig. Motsvarighet till... Ja, jag fattade inte om boken var svensk eller om boken var engelskspråkig. Det fattade inte jag, det kanske vi borde ta reda på. Nej, men till och med i bokbeskrivningen, om man går in på Bokus, så står det ju till och med där att författarens identitet är okänd. Men att insikten och kunskapen om Sverige och dess offentliga liv tyder dock på att författaren antingen gjort mycket god research eller är svensk. Och det verkar ju vara taget ifrån bokens baksida. Mm-hmm. Som att de som ger ut boken har en liksom spekulation bara kring vem det kan vara. Så att det är ju väldigt höjt i dunklet det här. Men då blir det ju genast lite mer... Alltså om de själva, liksom förlaget och de som har gett ut boken, försöker göra någon form av mystisk inramning på... Ja. Då vet de ju mycket. Någon borde ju ändå liksom ha haft kontakt med författaren. Någon har ju säkert liksom varit förläggare och allt det där. Och den är ju ändå så pass stor så att det sen blev en film. Mm. Gjord av en vid tillfället ganska stor svensk regissör dessutom. Ja. Med hög budget. Men jag minns ju, alltså Palmemordet var ju otroligt liksom i ropet under min tidiga barndom. Och jag minns ju, alltså framförallt TV3 jobbade ju under den här tiden. De gjorde ju liksom ren underhållning av det här. Och det var mycket sådana här liksom Robert Aschberg-program som handlade om Palmemordet. De gjorde ju till och med någon slags rättegång mot Christer Pettersson. Det kom inte med Leif Silbersky liksom. Och de stageade som en rättegång som då Christer Pettersson men är det därifrån? Det finns ju något sånt där klipp när Christer Pettersson blir så jävla förbannad på Silbersky. Exakt, ja. Det är när TV3 då, av typ ändå får man väl ändå säga, framförallt underhållningssyfte, gör den här. Men det är ju på ett sätt är det ju ganska makabert. Ja, liksom. Det är extremt makabert. Ja, och det känns liksom nästan gränslöst att det här pågick. Ja. För att då hade
det är Christer Pettersson. Och ändå relativt nära. Ja, alltså tidigt 90-tal under första halvan. Och då har det inte gått så himla lång tid. Säg 6-8 år då. Typ. Ja, och utredningen stod ju fortfarande bara stampade. Det var ju inte case closed på något vis. Liksom, utan de gjorde ju ändå underhållning. Jag minns speciellt en gång. Det här är ett väldigt, väldigt tidigt minne. Att jag tyckte det var konstigt att de inte hade satt fast mördaren. För de hade ju filmat mordet. Men det jag hade sett var en sån här typ sån här efterlyst rekonstruktion liksom, av hur det gick till. Liksom, vilket jag inte begrep då. Men jag minns ändå att jag satt och liksom... Så ska det inte vara så jävla svårt. Vilket uselt polisarbete. De var ju och filmade. Så att det har ju funnits med en hela tiden. Men då var det ju under uppväxten framförallt så var det ju mordet det handlade om. Då var han ju liksom den där statsministern som hade blivit skjuten. Och sen senare så har man ju liksom då grävt djupare i han som person med alla böcker och dokumentärserier. Och man har förstått liksom att han är en väldigt fascinerande individ. Ja, alltså det är väl... Alltså nu gissar jag ju vilt här förstås, men jag tänker mig att de flesta som är födda efter kanske säg, vad ska man hugga till det med? Ja, men säg, om man är född efter 76, typ, då har man väl, efter 80 då, då är det ju kanske liksom inte politikern Palme man har koll på, utan det är ju Palme-mordet. Liksom. Mm. Alla vi är ju för unga för, eller inte ens var födda då när han fortfarande levde, och har någon koll. Och är man liksom bara några år äldre än oss så... Då, liksom, då var man inte direkt insatt i partiledare. Nej. Utan det är ju mordet. Exakt. Och sen så måste det ju naturligt ändå ta några år. För att det var ju inte så aktuellt att göra Palme personporträttgrejer kort efter mordet. För att alla som hängde med, alla som var liksom vuxna, hade ju en jättetydlig bild av vem Palme var. 20, alla så. Kände ju till honom. Ja. Så det fanns ju inget syfte med att göra det. Men mordet var ju fortfarande olöst. Mm. Så att det är klart att det var där allt fokus låg på. Och det är ju också på tal om det som du beskrev förut, det största traumat i svenska samhället om man säger. Men det där har ju hela tiden varit en fascination. Alltså, för att det är ju klart som sagt att ingen av oss liksom minns mordet. Var du när du hörde nyheterna? Jag har ingen aning, jag sov troligen eftersom jag var knappt 1,5 liksom. Ja. Men däremot så, för det måste ju du också känna igen och även du, att... det ändå har varit typ dokumentärer eller sånt, alltså när man har växt upp, kanske inte när man var 5 typ, men kanske när man i alla fall var 12-13. Jag minns att jag var tillräckligt ung, för jag minns att det var en period när jag tyckte att det var läskigt. Ja, det var läskigt. Det var läskigt, det var obehagligt och det var så här en jobbig stämning och det var, för jag minns att jag hade någon period när jag hade någon så här tvångstanke om att jag skulle se Olof Palme stå bakom ett fönster hemma. Oh. Alltså att bara hans döda face bara svävade omkring utanför fönstret. Men jag kan inte ha berättat det här för dig. Men det är helt sjukt. För jag har haft exakt, i princip, en identisk skräck. Är det sant? Känsla kring Olof Palme när jag var liten. Att han tittade in med sitt... Det var exakt. Jag hade en kompis... Man hade ju oftast när man var liten en slags huvudkompis. Och jag hade en som inte bodde alls långt ifrån mig. Men man passerade ett litet grässtråk, som ett litet gärde bara. När jag skulle gå från honom och hem till mig, som var den närmsta vägen. Man tog genvägen över det här lilla gärdet. Och på ÖB i Edsvalla så fanns det en VHS-film. Jag tror till och med det kan ha varit en serie. Jag tror den heter Vem mördade Olof Palme? På den här fodralet så var det en bild på Palme då, helt enkelt. När jag gick över det där gärdet i mörkret så var det som att den bilden svävade över mig och jagade mig. Och jag fylldes av skräck och sprang mitt snabbaste över det där gärdet för att inte den här Palme-bilden skulle komma ikapp mig. Så jag var också rädd för Olof Palme under uppväxten. Och sen var det ju senare då när man kunde skilja... För att på något vis var ju Palme väldigt förknippad med mordet. Men det jag tänkte var att det var svårt att skilja obehagskänslan kring mordet, kring personen Palme. Förstår du vad jag menar? De blev ihopsatta. Men det var väl för att det var ju också en period i livet när kanske döden och hela det konceptet och att någon blir mördad. Att och just det, alltså att man fattar att det var något mystiskt kring och ingen vet någonting. Det var ju liksom... Ja. Så att den här kvällen som jag kan nog ha sett något sånt där TV3-program eller något Efterlyst eller något skit. Och så var det... Robert Aschberg är skyldig i alla fall, möjligen då, till den här skräcken. Ja, det var mörkt ute.
Mm. Mörkt ute som det ofta var uppe i norr. Och så fan var jag livrädd för att Olof Palme så här, bara face det var bara facet som jagade mig också. Tittade från in axlarna och upp. Ja. Jagade den här bilden av Palme mig. Det är galenskap att vi båda har nästan haft en identisk skräckkänsla kring det här. Ja. Men kan inte det också så här vara någon grej? Ja, men dels det här ni var inne på, att det är alltså obehagligt med att det är ett mord och så vidare. Ja, också som Elias säger, att det kommer i en tid att förstå vad döden är. Men han, samtidigt som Palmemordet pratades om så mycket så att det kopplades ihop på något vis. Men jag tänkte, han hade ju också ett extremt, får man ändå säga, alltså han hade ju ett väldigt säreget utseende. Alltså extremt skarpa drag och liksom lite och sen, ja, men nästan stirrande ögon. Och sen att det alltså fanns så väldigt många av de här liksom karikatyrerna av honom där han ändå framställdes på ett liksom skräckaktigt sätt. Ja. De kanske också kan ha spelat in en roll, att han blev ju liksom demoniserad på ett vis. Ja, nästan. Som säkert liksom spädde på den här skräcken. Men det hade ju Palme själv hade ju ingenting med de här sakerna att göra. Nej. Men det tog ju en stund innan man kunde separera personen ifrån mordet. Mm. Ja, alltså så här med alltså, såklart Palme och Palmemordets mystik och så vidare, den impact som den har haft på Sverige, den är ju liksom, går ju inte att säga någonting om. Men jag tänker liksom, vad har ni för favoritteori själva? Det är ju så med Palmemordet att det väldigt ofta upplever jag är den senaste teorin man dök ner i som man börjar tro på lite grann. Och väldigt nyss så såg jag den här, den fanns på HBO Max som byggde på Stig Larssons, alltså Millennium-författarens efterforskningar. Ja just det, han var ju Palme-fantastiga. Ja, han hade drabbats om det så kallade Palme-viruset då. Likt den här kompisen till honom som sen hittade hans utredning och kände att han ville liksom jobba vidare på den och blev ju också då liksom besatt av det här då. Mm. Och det är som väldigt många filmer, att de berättar, de lägger ut, de lägger fram sin teori och blir ju inte motsagda på något vis. Och då är det ju väldigt lätt att man liksom bara glider in och köper det som sägs. För det kommer ingen med någon annan information som ställer till det för de här teorierna liksom. För de säger, ja, sen var den här mannen var där några dagar innan mordet. De kan, det sitter någon GV-person och bara, nej, han var ju i Skellefteå vid tillfället som var på Jäger, så det där är ju uppdiktat. Alltså, det är då allt brukar falla. Ja, ja, precis. Men när man ser den dokumentären så självklart känner man att det känns som att det finns kött i Sydafrika-teorin. Men ja, för det är Sydafrika-spåret. Jag har ju också stundtal så här. Men det är väl också för att ni kommer ihåg presskonferensen va? När de skulle avsluta. Ja, Skandiamannen ja. Ja, exakt. Med Christer. Ja. Petersson. Ja, det är väldigt viktigt Petersson. Att man säger Petersson. Ja, men med åklagaren. Ja, näst största traumat i Sverige. Ja, det liksom blev ju det. För att antiklimaxet. Och då var det ju som att jag bara ville lägga mig platt inför det de sa och bara acceptera att det högst sannolikt är den här teorin som de lägger fram. Jag vill bara tro på det och känna av hela mitt hjärta att det är så det ligger till. Mm. Och jag försökte, men väldigt snabbt började det ju skava kring deras teori. Och det känns inte, det känns väl inte som att det var så. Eller, vem fan är jag? Men jag blev väldigt besviken i alla fall på den här presskonferensen. Jag kände mig tom efteråt. Ja, men det blev ju alla. Det är ju faktiskt en grej som jag dock kommer ihåg var jag befann mig. Ja, det gör jag också. För då var det ju så här, det var ju pandemi förstås. Det var ju distansundervisning här på skolan. Och plus att det här var väl i början på juni dessutom, tror jag. Väldigt fin dag. Ja, precis. Så en tidig sommardag kommer jag ihåg. Så en vän på jobbet, hon och jag behövde ändå sitta och vi skulle väl sätta betyg eller något. Antar jag, vi gjorde något i alla fall. Och då var vi så här, men vi liksom livestreamade här samtidigt. Och det var ju också lite grann bara så här, aha, lite axelryckning. Men så klippte de ju över till TV4-studion, jag tror det var direkt efter. Och så är det ju GV förstås som var ju väldigt så här, de frågade, vad tycker du om den här teorin? Han var ju väldigt skeptisk, eller som han sa att farligt, den här förtal av avliv. Mm.
Ja, GV var verkligen inte nöjd med den här. Han var ju ganska fly förbannad nästan ändå talat. Ja, jo, jo. Men, och han är ju också en sån här Palmemordsfantast. Va? Vilket är ganska rimligt, han är professor i kriminologi. Men framförallt liksom. Var det den här bristen på liksom teknisk bevisning. Ja, han menar att det fanns ingenting. Ja. Det är därför de gör det här nu. De har hittat någonting. För han, och så visar det sig att de inte hade hittat någonting. Nej, för det var väl det han också menade. Liksom att okej, men om ni kallar upp till en presskonferens för att meddela det här och sen lägga ner utredningen, varför då? För att enda anledningen att kalla till en presskonferens och berätta att vi har en teori, det är ju om någonting nytt har dykt upp. Mm. Och han tyckte det var jättekonstigt. Och det är ju ganska rimligt att tycka det, kan jag tycka. Och framförallt han då som verkligen jobbar med sånt här i högsta grad. Ja. Men nej, det kändes jättekonstigt. Men för att liksom återgå till Elias fråga där. Nej, jag vet inte. Jag har nog ingen egen teori, så att säga. Nej. Däremot har jag alltid varit en av de här personerna som... Jag tror att vi är ganska många i det här landet i och för sig, men jag har ju alltid varit en av de här personerna som tycker att Christer Pettersson, det är bara inte rimligt. Nej. Att, och det står jag någonstans fast. Det kanske är så, alltså, det kan mycket väl vara att faktiskt var han. Jag Nej, men det måste man ju också säga hela tiden. Alltså, vad fan, man sitter där bara, som att man är någon jävla deckare. Liksom. Vilket gör man, alltså, men ändå så har man de här väldigt starka känslorna. Och jag har ju också en väldigt stark känsla av att Christer Pettersson hade inget med det där att göra. Nej. Och dessutom alla, det är ju ändå ett ganska ett, jag vet inte exakt hur många, men det är ju många som såg mordet. Och där är ju vittnena eniga om att det var inte Christer Pettersson som gjorde det där. Det Nej, säger varenda en. Det har ju alltid gått tillbaka till, om vi nu ska prata teorier och utredning och så, men det har de ju ofta tagit upp i dokumentärer, och även jag tror att folk har tagit upp det här när man har nästan försökt typ dra in justitieombudsman och sådär. Men att man liksom menade sådär att ja, fru Palme, nu ska vi ha en vittneskonfrontation på misstänkt här. Personerna här i konfrontationen är civilklädda poliser, och sen så har vi gripit en alkoholist. Exakt. Och sen är det så här, ja men här har vi 10 superfinklädda poliser och en kille som ser ut som att han precis har plockat in från Kungsträdgården full på heroin. Och jag tror väl att det var så hon sa ju ut sådana där, ja det ser man väl direkt vem det är som är alkoholist, ja, eller någonting. Och då så sa ju hon han var det, baserat på det. Precis, och sen ogiltigt förklarar de ju väl det så helt in och i helvete, vilket är ju fruktansvärt rimligt. Ja, men de var ju väl, de ville ju lösa det här, ja, för det började bli väldigt jobbigt. Ja, vilket man väl kan förstå. Ja, det är klart. Det var ju ingen bra, men det är också en del i det som gör en otroligt matt. För så fort man, vad man än tittar på som handlar om mordet, så slås man ju direkt av att själva utredningsarbetet var väl ganska undermåligt. Klåpare var det väl som. Ja. Men var det inte till och med så där, har inte det tagits upp att det tog väl extremt många timmar innan platsen ens var avspärrad? De spärrade väl i princip av där Palma hade legat, ungefär som när de tejpar så här, i amerikanska filmer på mordplatser. Ungefär så stor kring mordplatsen var avspärrningen i princip. Ja, men och sen så vart väl inte... Tomhylsorna hittades väl dagen efter av Expressens reporter. Och den tredje var den där hund som nosade fram vid någon pelare liksom. Alltså en privatperson som knatar förbi bara. Ja, så att det är ju också det egentligen dessutom att de tekniska bevisen som hittas på brottsplatsen har inte ens hittats av polisen. Nej, exakt. Och det var ju också klart. Lite... Ja, det är märkligt. Elias då, har du någon? Alltså jag ska ju verkligen säga att jag är inte insatt på den, så att jag liksom grottat ner med olika teorier och så. Men liksom den teorin som jag tycker är sexigast och ändå så här känns väldigt rimlig, det är ju Sydafrika-spåret. För det är väl den också där det är liksom vittner som hävdar att de har sett folk med walkie-talkies och allt möjligt sånt där liksom. Känns ju som motivet är väldigt rimligt och att det blev så uppstäd, alltså så här att det ändå på något sjukt sätt har gått så dåligt för alla, alltså så här rent utredningsmässigt och så vidare. Så att det är väl ändå det som jag har stannat upp vid och som jag tycker känns verkligen magkänslemässigt. Ja. Är det jag dras till. Sen finns det ju de där liksom diskussionerna kring en psykologi kring det här, att det är, när det kommer till en person som Palme, så är det väldigt svårt att ta som den här Skandiamannen teorin att det var någon som bara gick fram och sköt honom. Att det är liksom, det kan inte ha gått till så, det måste vara något mer, att det är liksom att till och med den idén att man känner så starkt att det kan inte bara gå till så,
trumfar att det faktiskt kan vara så. Mm, mm. Men man vill inte tro på den grejen. Nej. Liksom. Vilket också kan spela in en roll. Men jag hörde ju någonting såhär, Skandiamannen-grej. Fan vad jag hörde det, som jag inte kände till. Att de har ju, alltså för han tog livet av sig. Gjorde han inte det? Jo, långt senare, men ja. Ja. Mm. Och polisen hade ju, alltså vid tillfället när han tog livet av sig så hade han ju en dator hemma. Som är försvunnen typ. Mm. Där de tänker att där skulle det kunna finnas någon form av bevisning. Mm. Skärmordsbrev eller någonting. Mm. Men det är också en sån här grej som jag, det här är ju liksom bara något jag hört i någon podd eller något. Att den är, de hittar inte den datorn. Och det är också så här, då blir man ju, då helt plötsligt så blommar det ju upp någonting. Mm. Ja, det blir lite sexigt jag igen. Ja, det är verkligen. Ja. Men återigen ofta, jag har heller aldrig gått runt i livet och haft någon djup idé om någon huvudteori, utan jag har liksom dagsform. Ja, lite grann. Och som jag sa, oftast den man hörde senast känns som att, men vad fan, så där kan det nog gå till. Min favoritteori, min festligaste teori, det är ju den som vår kompis JB har. Mm. Att det är Lisbeth som sköt Palme. För att, ja, men, att han tycker att hon ser så djupt osympatisk ut. Ja, så att det måste vara. Okej, okay, jag fattar. Men det finns ju alltså personer som har lyft den grejen. Ja. Men just han är ju inte ensam. Nej. Hans motiv, eller så här. Så att det är min favoritteori rent ur, en, så här, ur ett underhållningsperspektiv. Att vara Lisa. Och den har jag aldrig själv varit inne på riktigt. Men jag tror, det här kommer man ju... Det är ju case closed nu för utredningen. Och självklart, som de har sagt, skulle det dyka upp någonting så... kan den öppnas upp igen. Mm. Men det är allra högst osannolikt att det kommer att ske. Nej, fast det går ju liksom tillbaka återigen till att man hittar någonting. Och eftersom de, alltså den här, eller alltså Palmegruppen är ju ett officiellt namn för utredarna där. Men att de kommer ju inte hitta någonting nytt. För som du säger, de har ju stängt utredningen. Ja, exakt. Så att ingen av dem kommer ju någonsin att hitta någonting nytt. Utan det är ju mera ifall någon är... Alltså det som kan öppna upp igen är ju typ att fan, jag snubblar den här jävla revolvern. Jag kommer att tänka på, det är ju samma modell som jag sa att Palme blev skjuten när vi testade den. Ja, det var den. Mm. Det är ju typ det som krävs. Ja. Och det lär ju med nästan 100% säkerhet aldrig hända. Ja, och jag menar, ju längre tiden går, snart är ju många som om det nu 40 år sedan. Ja, jag vet. Och många som var involverade i det här, om det nu var en större komplott, någon slags sammansvärjning, har ju av naturliga skäl ramlat av pinnen. Ja, men precis. Alltså, om det nu skulle vara, alltså säga att det är Sydafrikaspåret som ju är intressant att vara inne på, för det är ju också dels det som den här filmen bygger på. Men då blir det som du säger, det handlar ju om folk som vid den tiden var 40, 50, kanske till och med 60 år. Mm, ja. Det är ju inte en jävel som finns. Nej, bara. Och många av de figurerna som har figurerat, Hans Holmér som var den första liksom spaningsledaren, han är, finns inte kvar. Christer Pettersson vet alla också, har liksom kola vippen. Mm. Så vi kommer ju naturligtvis aldrig få någon slags slutgiltig förklaring för vad som skedde. Så är det. Men här ska vi se om Micke Persbrandt kan lösa det. Ja, och enligt den här filmen så är ju han en av få då som egentligen vet hur det gick till. Mm. Så är det. Alltså som sagt, Kjell Sundvalls sista kontraktet baserat på den här boken som vi nämnde. Ja, vad har ni för relation till just den här filmen? Elias hade inte sett den här. Nej. Nej? Känner inte till den heller? Nej. Eller hade någon bild den av den? Den är helt flygigt under radarn för mig. Ja. Har sett den. Mm. Alltså typ när det begav sig då, eller? Jag har lite svårt att säga exakt när det var. Jag vet att jag sett det på tv. Alltså troligen med största sannolikhet, eftersom i alla fall innan jag flyttade från mitt kära föräldrahem så ute på Vikbolandet utanför Norrköping, så var det ju förstås att man kunde ju välja mellan TV1, TV2 och TV4. Så var det ju. Så att det är troligen någon sån här TV4 söndagsfilm. Mm, säkerligen. I kanske gymnasieålder då, ungefär. Ja, va? För den är ju från 98. Ja, men precis. Ja, men det är rimligt att ha någonstans där. Men det är det. Så att jag har sett den på reklam-tv för kanske en 20 år sedan ungefär. Ja. Jag har sett den här väldigt många gånger. Jag var ju liksom i, men framförallt då, jag tror att den gick väldigt ofta på typ TV1000, en sån här film som snurrade rätt vad det var. Och jag var ju väldigt, väldigt, väldigt fascinerad av Micke Persbrandt. Och här är han ju väldigt persbrantig, så där som folk vill att han ska vara. Mm-hmm. Så att den här var ju väldigt tacksam att titta på. Mm. Och det här är ju precis, det här är väl en av hans breakfilmer, för att den här kom ju
typ samtidigt som första Beck-filmen där han är Gunvald kom. Mm, det är väl bara en, alltså månader emellan egentligen. Ja. Mm. Han måste ju ha filmat det här typ samtidigt. Ja, han måste ha gjort det här typ samtidigt. Och Gunvald och den här polisen är ju, de är ju inte väsensskilda ifrån varandra. Det är ju inte ljusår. Nej. Så är det ju. Och redan här gör han ju många av sina liksom patenterade Persbrandt-grejer. Och framförallt då det här som man inte ser så ofta på film längre. Och jag tror att Persbrandt gör det här fler gånger i den här filmen än vad någon skådespelare har gjort i svenska filmer de senaste 7-8 åren. Men det är ju hans skrik. Mm. Hur han liksom blir så där våldsamt förbannad. Ja. Och alltså... Och i 110 verkligen. Ja, alltså, han håller ju inte tillbaka. Nej, men alltså han maxar ju skriket. Gud, det gör folk inte riktigt längre. Och det är nästan chockartat att se nu vilken, liksom, vilken kraft det är i hans rop. Ja, ryt. Ryt är ett bättre ord. Ja, faktiskt. Det är fascinerande faktiskt att han maxar det så otroligt hårt. Men har han alltid varit rytkompatibel? Eller är det något som har växt fram? Är det något, nej, men det här är ju något tid. Det här är ju en av hans tidiga grejer. Ja, liksom. Är det här det liksom hans, det här måste vara en av hans första liksom, större roller som han har. Jo, men det är ju för att alltså, den här som jag tror att vi har nämnt någon gång till och med är troligen i, skulle jag gissa, kanske Persbrandt-avsnittet. Men i någon av de här Gösta Ekman-Bäck-filmerna så har ju han en liten roll. Mm. Som uniformerad polis. Han har väl någon replik. Jag tror inte att han har någon replik. Han sitter kanske länge på någon med något schackbord. Ja, det kanske till och med är så. Och sen väntar han schackbordet och sen så scenen över. Ja, men det är typ så. Ja, och skriker rätt ut. Men sen då när han bara då i knappa 2, 3, 4 någonting år senare fick då bli Gunvald faktiskt helt plötsligt. Och dessutom då filmade ungefär den här samtidigt. Men då var det ju som Jocke inne på den här tidigare, för det är ju en sån här grej som man gärna parodierade även från typ den första Beck-film någonting när han kommer, han har varit på akuten. Mm. Och det är så här, flytta på dig för fan. Exakt. Och vad är det som har hänt? Vad fan tror du har hänt? Ser du inte? Jag fan stryka benet. Och ska man sitta på akuten? Och så jävla pundare. Och fick du bli knivskrull? Och han bara sitter och håller på sådär, va. Så att han gjorde ju mycket sånt i början. Att han liksom spelade ut så att säga. Mm. Ja, men det måste väl ha blivit något alltså det är väl ett signum. Som han ändå har märkt fungerar då på något sätt också. Ja, men liksom i svensk film var det ändå inte lite, alltså inga jämförelser i övrigt nu, men var det inte liksom nästan lite ung Marlon Brando och nyskapande? Att liksom, innan var folk lite arga på filmen, här kommer han och liksom gallskriker. Jo, men det känns också som ett ganska typiskt 90-talsfenomen. För att det är ju de här liksom väldigt starka känslorna hela tiden i varje scener. Och de här ganska snabba växlingarna mellan olika... Det är ungefär som vi reagerade på när vi tittade på den här Hamilton-filmen med Peter Stormare. Mm. Att det är samma... Ingen beter sig riktigt. Det är liksom inget typiskt mänskligt beteende i någon av scenerna. Utan det handlar mer om att maxa något känslouttryck. För att jag vet inte, man tänker att det blir starkt då kanske. Ja, alltså det där händer ju... Men det är ju väldigt filmigt allting. Ja, alltså just det där du säger kan vi ju ta. Vi kan ju strax gå in på hur filmen är och hur det börjar och så vidare. Men just exakt där du säger att vi har det här stora, ganska orimliga känslouttrycket. Vi kan ta lite mera backstory i början strax, alltså hur filmen börjar. Men det finns en scen väldigt tidigt. Persbrandts karaktär har precis blivit skjuten, vi kan snart säga varför. Och liksom ligger på sjukhus, han blivit opererad och inkommer hans fru spelare Pernilla August och så är det någon kompis som är att men han är där inne. Och så kommer hon in och så är det först här. Roger, vad har du gjort? Så, i typ 10 sekunder. Och sen börjar hon slå honom på bröstet. På de här sladdarna som upprätthåller hans liv. Och också i den här Persbrandt maxar skriker typ, men där då, lämna mig, lämna barnen. Och liksom i, alltså ilske skriker verkligen. Ja. Och det är ju extremt orimligt. Ja, det är ju, men bara men för att liksom få ut de här extrema känslorna. Men är det inte det också? För det är ju också en sak som den har gemensamt med Hamilton-filmen. Mm. För det pratar vi också om då, att det är ju en film som vill vara amerikansk. Exakt, ja. Och det vill ju den här filmen också vara. Ja, extrem. Den vill vara superamerikansk. Den är ju exakt som du sa, de här liksom, och nu är den ju på ett sätt så att det känns nästan som en parodi när man tittar på det. För de här vissa grejer hade man ju inte kunnat göra idag. Det är som du sa någon gång, det är ju liksom Johnny English-nivå. Särskilt när de ska etablera vilka städer de befinner sig. Ja, för att det där är ju en grej som de dessutom långt tidigare började driva med för att det var stort. Jag tror att vi alla mer
mer eller mindre på olika sätt har varit fans av typ Hot Shots, ja, och sånt där och så. Alltså alla vi som sitter här inne. Och kanske ni som lyssnar med. Men redan där, och liksom det är ju flera år tidigare, vi pratar ju 91-92 någonting. Mm. Men redan där har man ju börjat göra den här grejen med att man hör de här skrivmaskinstangenterna och sen typ så här New York City 12 december 1972. Exakt. Och det gör de ju hela tiden här. Och så är det här liksom, vad ska man säga, ganska pampiga, militäraktiga soundtracket. Mycket trummor. Liksom. Ja, mycket trummor, exakt. Ja. Som är liksom, som, vi har liksom ingen, det finns ingen, det finns, det soundtracket är liksom inte en del av svensk filmtradition, utan det är taget från Hollywood, rätt av. Vi reagerar ju faktiskt på att öppnings, alltså förtextsekvens, de har ju någon, så här, någon liten sån här att Reine Brynolf som någon sitter och snackar en stund innan, och så får man liksom se Persbrandt. Och sen kommer det som en förtextsekvens som etablerar lite grann innan han hoppar igång. Och då får man ju se så här, ja, men, män i mötesrum och sådär och höra den här musiken. Och vi reagerar ju på det. Alltså, det är typ liksom en general med lite ordrar och sånt där. Ja, men alltså, det här är ju som början på Jakten på röd oktober. Exakt. Det här är ju en Tom Clancy-film. Ja, exakt, liksom. Exakt. Gjord av Kjell Sundvall. Ja, och sen det där övertydliga som de liksom, ja. Och de måste vara på flera, i flera olika städer. Och de är på Malta, de är i London, precis, de är i New York. Det är ett anslag där man hoppar väldigt snabbt mellan liksom Malta, London, New York, Sydafrika, ja. Stockholm, ja. Och så vidare. Men när de väl är i London, då räcker det ju inte med att det kommer de här liksom data eller liksom tangentbordsknappet. Utan När mannen då är i London, då är han självklart i en sån jävla röd telefonkiosk och Big Ben är i bakgrunden. Det måste, det måste. Och när han är i New York, då är han på någon sån jävla Staten Island-färja och backdroppen är ju liksom, ja, det är ju World Trade Center, det är ju liksom Manhattans skyline. Ja, ja. Det är liksom, det står också New York. Ni hade kunnat sitta på ett café, så hade ni kunnat, men det är väl också, tror jag, för att det ska se dyrt ut. Ja, men de ska fan fatta att vi har varit här i New York bara för att filma den här scenen. Mm. Och vi har åkt till London för att göra det där. För att man hade kunnat lösa det här billigare. Men ja, tanken är säkert, men det ska synas att vi är där på riktigt. Ja. Nu blir det ju som liksom Team America av hela skiten liksom. Ja, fast det blir det ju. Ja, just det. Och det är ju just, och det är för sig kanske på 90-talet att, alltså att hade man varit i vår ålder till exempel och suttit i biosalongen, då hade man kanske inte tänkt att de här skrivmaskinsgrejerna hade varit löjliga. Nej. Även fast det faktiskt redan hade börjat att parodieras. Ja, men det måste, ja, för att den exakt. Nej, men sagt, alltså Hot Shots-filmerna är flera år tidigare. Ja, det här. Ja, ja. Alltså, vi pratar ju 6-7 år före den här filmen. Mm, mm. Och som sagt, redan där driver man ju med det, va? Så troligen hade de flesta hade ju inte reagerat på det. Men man behöver inte hoppas så långt våra fram. Våra morsor hade ju inte reagerat på det. Liksom. Nej, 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 nej. De hade inte reagerat på det nu heller. Nej, nej. Men, så att en stor del av publiken, men ganska snabbt, stör sig inte på sånt där. Ganska dock snabbt fram i tiden. Mm. Alltså kanske 2, 3, 4 år efter den här premiären så tror jag att folk reagerar på det. Ja, absolut. Och nu gör man ju sannoliken det. Nu hade man ju aldrig gjort så här. Och vi reagerar ju förstås starkt för att vi vet att det är en svensk film från sent 90-tal, men som så tydligt i estetiken försöker se ut som att det är en Hollywoodfilm från tidigt 90-tal, ja, dessutom. Exakt, ja, exakt. Ja, men att det liksom är Jakten på röret, som är ju från typ 91 eller något. Ja. Men det där kommer ju vägen väldigt ofta, för att precis, jag tror vi pratar om det här i... Nej, men det blir... Man, det är ju verkligen, de har ju verkligen gjort en film här med karaktärer som ser ut som man förväntar sig att de här karaktärerna ska göra, och dialogen är ju otroligt skriven och ska vara lite så här witty liksom ibland, särskilt när de pratar engelska, så ska den vara lite så här, det ska vara lite smart skriven och så vidare. Men det man känner är ju inte att det är en smart dialog, utan här har de liksom härmat. Ja, för du tänker, de använder bara de smart, det är liksom en symbolgrejer som ska visa att det är smart, men det är ju liksom, du tänker ju specifikt på att det finns en scen i filmen när lönnmördaren, den här Leida lönnmördaren, blir ju uppraggad av någon kvinna, och så har han ju precis pratat med en bartender som liksom uttrycker sitt Palmehat. Det är nog den sämsta scenen i hela, alltså just det här, hur de har löst, för att de vill ju ha någon scen som visar det svenska Palmehatet, det svenska så att Palmehatet, säga. Exakt. Ja, precis, att han sitter och säger, oh, so you're English, you're liking it in Stockholm. Jag bara, yes, it's very nice. Så, that's the Swedish prime minister, he's ruining my country, fuck him. Exakt, ja. Så, okay. Så tar han upp sin plånbok och visar liksom, en nidbild. Exakt, en nidbild på Palme där han är förkryssad. Men då dyker den här kvinnliga journalisten upp, och som sagt, exempel på den här witty-dialogen är ju så här,
I'm actually doing a piece on men like him. Bartenders? Ja, exakt. Exakt. Men väldigt tidigt i filmen också är det ju en annan grej som vi reagerar på som liksom sätter någon form av apart ton i det hela. Det är ju den här öppningssekvensen. Tidigt in så är ju Persbrandt ute i fält ju med sin kompis, med sin kompis. Som också är polis, ska vi tillägga. Ja, och han går in på... Han ska köpa någonting på något snabbköp. Kola. Och där också, två burkar kola. Ta en stor. Exakt. Två kola, två burkar. Vad har ni kallat? Då är det också sådär film... Eller jag vet inte om man kanske improviserar lite här. För sen så stoppar han såhär. Eller förresten, ta en stor. Och så höftar han lite med handen så här. Ja, men liksom. Ja, som han säger, ta en stor. Och så går hon iväg. Och så säger han för sig här... Det blir bäst så. Ja, exakt, ja. Det blir bäst så. Alltså, jag tror att han liksom... Ja, det är ju en tydligt improvisator. Ja. Och men då efter det blir det ju en amerikansk scen. Ja, för att vi har inga sådana så här snabbköpsrån i Sverige. Nej, och inte det på det här mentala sättet. Nej, det har man ju sett 1000 gånger i amerikanska filmer. Bara, empty the cash! Exakt. Give me the cash! Men här slås man ju direkt av hur extremt våldsamt det blir. För att han tar ju tag i kassan. Han hotar den ju med pistol. Spelas av hon Claudia Geller eller vad hon heter? Claudia Galli. Ja, men det är ju... Ja. Claudio Geller. Ja. Men dels är det ju så jävla roligt att det här är ett rån som inte finns i Sverige. Nej. Det har aldrig rånats en pressbyrå på det sättet. Precis. Det finns, alltså, man kan ju plocka isär det här rånet också. Ja. Och då kommer man märka att inte en enda beståndsdel av det skulle fungera i verkligheten. Nej, men då är det ju också... Och sen är det då det faktum att den här killen liksom skriver... Släpp stålare, jävla slyna, ge hit med stålare för fan! Ja. Skjut, jag skallen av din jävel! Och då är det så roligt att man ser först rånaren som siktar på en och skriker där. Sen är det klipp till Persbrandt som får liksom... hjältemod i blicken och inser att han måste ingripa. Sen är det klipp tillbaka och då är han i full färd med att dunka Claudia Gallis huvud ner i, ja, men i kassapparaten. Det är så överdrivet så att till och med det är nästan på något sorts hotshot-nivå. Ja, för där är ju också liksom för det stuntet är ju också brutalt, för det ser ju ut som att han på riktigt det drar hennes huvud i kassapparaten tre gånger väldigt, väldigt med hårt. Med all kraft liksom. Alltså hade det där skett på riktigt med en person, den personen hade ju inte överlevt. Men klippningen är ju också som sagt liksom hotshotsk. Ja, för att det är så överdrivet. Och jag menar, det hade väl inte behövts heller. Ja, nej. Det var ju som att han vägrar hon och då börjar han dunka. Jag tror inte det. Nej. Det var väl, men det är väl också det här med att det ska vara så starkt allting. Ja. Det var som en grej på den här tiden. Det ska vara som när hon Pernilla August börjar slå på Persbrandt när han liksom ligger där på sjukan. Det måste vara extremt. I varenda scen så är det liksom känslorna på topp. Och då måste också våldet här vara jätteöverdrivet. Sen reagerar vi också väldigt starkt, nästan lika starkt som på det brutala våldet, vad den här rånaren i fråga har för kläder. Ja, men alltså, han är ju liksom en Stureplan.se-person. Han ser ut som en börshaj. Ja. Alltså sån Wall Street-kille. Han har ju liksom en figursydd kostym, kritvit skjorta och backslick. Backslick. Ja. Och liksom verkligen så här snyggt knuten slips. Ja. Jag vet inte, på alla såna här videos som man har sett på rån så brukar de ju... Och jag menar, det var kanske... Ge mig stålare för fan, jag bara en ny kostym, fattar jag väl. Liksom, den här manen är en vecka gammal. Men bör han inte maskera sig på något vis? Nej. Men Persbrandt jagar i alla fall, han blir ju, nej, han blir inte skjuten där för fan. För han springer ju iväg. Nej, för han jagar efter honom, springer ju. Skriker också Persbrandt. Exakt, att han ska släppa pistolen. Och sen så försvinner den här personen in på en klubb. Ja. Och då gör han också väldigt hollywoodska. Mm. Han stannar till i kön, tar fram en walkie-talkie. Han gick in på Fantasy, jag tar honom. Ja, Fantasy heter ju klubben. Och då går Persbrandt igenom det här discoljuset så där ganska långsamt. Ja, och det finns en statist vi också har märket till som har samma hår som de här som gjorde det här vilket vi tyckte var kul också. Men i alla fall, han jagar honom där genom The Cartoons. Ja, just det. Och sen så helt plötsligt blir det då en standoff där jag bland annat gillar vid ett tillfälle hur replikskiftet går, för de står ju så här helt frysta i en så här mexican standoff och Persbrandt bland annat skriker stå still till han som står still och hans svar är aldrig.
Just det. Fast han står still. Ja, men det var som att de inte riktigt tog hänsyn till dig i regin. Nej. Det står i manus. Vad säger du? Manusförfattarna hade tänkt att de, ja, de måste ju röra på sig på något vis. Men det hade de missat då när de läste manus. Det verkar ju så, ja. Eftersom när han står still så får han polisorden att stå still och han svarar aldrig. Och de är ju för, de är ju för all del i en bar, men det är störet att det står Campari jättestort. I bakom honom hela tiden. Ja, ja, gud, ja. Ja, det är jättestörigt. Ja. Men ja, men i alla fall, de har ju den här standoffen och skriker fram och tillbaka, så släpp vapnet och aldrig. Och sen då när han hotar med att skjuta sig själv, den här rånaren, så gör ju Persbrandt det som väl i och för sig är en ganska rimlig sak, det att man liksom säger, du okej, det är ingen fara, lägg ner vapnet nu, så lugnar vi ner oss här. Mm. Men då skjuter ju han Persbrandt i axeln. Mm. Och då blir det ju också förstås jätte-Hollywoods, för då går ju han så här långsamt fram, han siktar ju pistolen mot kameran, ja. Som då förstås är Persbrandts, ja, ögon. Ja. Och sen så blir ju han istället skjuten. Exakt. Det blir sällan det här tumultet som oftast sker i verkligheten med olika våldsdåd, så blir det ju ganska rörigt. Ja. Här blir det ju tvärtom. Så här är ju att folk stiger så fort de drar vapen, så klubben är ju tom sen. Ja, exakt. Klubben tystnar. Ja, ja, liksom, precis. Till och med DJ:n har bara nej. Ja, exakt. Och sen stuckit. Ja. Men i alla fall, han ska ju... Och det är ju det som leder till den här Pernilla August-scenen som sagt, ja, som vi pratade om nyss. Mm. Ja. Bruno som skjuter ju ihjäl honom då. Ja, precis. Det. Också väldigt Hollywood. Som sagt, han blir skjuten, han faller, alltså rånaren. Mm. Och så gör de ju den där att han faller ju lite nästan i slow motion, och där står Bruno som kvar liksom och siktar i luften, och man ser röken komma ur mynningen där. Och det står Campari. London, 14 oktober 1985. Kanske med Hans Viljus röst istället. Ja, just det. New York City, 14 oktober 1985. Palme ska snart mördas. Men det vet han inte om. Ja. Ja, det är ju anslaget, kan man säga, till filmen. Så att säga. Det är ju anslaget. Och om vi ska spida på lite i storyn, så är det då förstås att han kan ju då naturligtvis... Han vill ju inte jobba på, alltså som... patrullerande polis längre. Nej, jag tror att han ville lämna gatan då. Så exakt. Det kommer en slags filmkaraktär som pratar filmiska med Persbrandt på parkbänk. Och då så säger ju han att ja, du har väl sökt att du ville jobba på ekobrottsroten. Men sen då istället att han blir erbjuden ett jobb på säkerhetspolisen helt enkelt. I någonting som är i stort sett en direkt imitation, på tal om att det här vill vara Hollywood. Det är ju en extremt lågbudget imitation av en liknande scen från Oliver Stones, ja. JFK. Exakt. Där som sagt Kevin Costner och Donald Sutherland sitter i typ en halvtimme och jag har en skitbra scen. Och det handlar ju då, och det är ju, den är ju säkert inspirerad därifrån, för jag menar, temat är ju väldigt likt. Det handlar om presidentmorden, och det handlar om ett statsministermord. Exakt. Och så sitter de och har den här också lite witty dialogen, ska väl känslan. Men är det inte, men när släpptes den, JFK? Tiden 91. Men är det inte kanske? Liksom, om man gör... Skulle man inte tycka att det var lite pinsamt? Jag hade tyckt det. Alltså om man den stora filmen i den genren, ja. Du ska ge dig på. Exakt, ja. Och i den typen av scen som måste ske där det ska, ja, vara någon form av lite subtil interaktion mellan polis och något. Exakt, och liksom exakt. Det ska vara lite så här spionprat i dialog. Och så väljer man att göra exakt likadant. Ja, men i stort sett. Kan man liksom Nej, men alltså, jag kan tänka mig att de då liksom motiverar med att det är någon typ av hommage till den filmen, så att säga. Vilket många gör nu för att liksom... Nej, men de försöker rättfärdiga härmerier helt enkelt. Ja, sen försöker de ju också etablera på egentligen ganska dåligt sätt, men att alltså han kommer ju bara fram och presenterar sig, han kommer bara in i bil och sträcker fram handen och så säger han sitt namn, vad han nu heter, och sen får jag slå mig ner typ. Och sen säger jag, ja just det, en illa skadade där, och så berättar de att han blev skjuten i röven en gång, eller som man säger, jag tog en gång en kula i skinkan, som man säger. På dramatenska. Ja, jag vet inte vem den här skådespelaren är. Ingen aning. Men sen ska de ju också etablera då förstås att han är säkerhetspolis, eftersom det är, de sitter ju, för Persbrandt är ute och leker med barnen på en lekplats, och så har han ju tagit en paus då, att han sitter och läser tidningen. Och barnen fortsätter leka av sig själv utan precis. Att påkalla pappans uppmärksamhet. Och det är också en extremt orealistisk scen. Och då ser ju liksom Persbrandt att den här mannen tittar på dem, och så liksom, och då vänder han sig, de är mina. Ja, Marcus, Josefin och Sara. Så liksom så här för att visa att vi vet allt om det. Exakt, ja. Precis. Ja, exakt. Precis. Så, vilket inte hade varit, alltså han jobbar ju ändå på polisen, de flesta där borde veta vad hans barn heter, ärligt talat, i vilket fall. Så men att det är precis kollegor. Ja. Men i alla fall, han blir då erbjuden jobb på säkerhetspolisen helt enkelt. Men vi förstår också att hemma måste han säga att ja, men älskling, du behöver inte vara orolig. Jag ska inte vara ute längre, jag blir flyttad till ekobrott. Alltså att han utreder finansbrott liksom.
en täckmantel så att säga som man behöver upprätthålla hemma då. Eller till alla han känner, förutom kollegorna på Säkerhetspolisen. Och det är här liksom det börjar stora mysteriet börjar igång, när han börjar jobba där. Men och det är också, ja men i och med den här scenen när Pernilla August börjar slå på honom när han ligger ner, eller hög på morfin på sjukhus. Han har ju det här riktigt bänga leendet. Ja, men Persbrandt jobbar han märkligt med leenden. Och det märker man, ja, det gör han. Men överlag så har ju liksom Persbrandt ett ganska knepigt smiling game när han spelar. För att det är liksom, jag vet inte om det ska vara att man ska vara lite osäker på vart man har honom, eller att han testar lite bara och så har de kvar det. Eller att de kanske bara fick den här scenen när han helt plötsligt började smila. Och ibland också, inte bara Persbrandt, men de skrattar ju ibland på väldigt märkliga ställen i filmen. Också amerikanskt. Ja, det är det. Men, men när hon har slagit honom och hon förs ut ur sjukhussalen, då ligger han ju kvar och är fortfarande väldigt så här, bäng ut och ser på den här blicken som att vad fan var det som hände face. Men i alla fall, där etablerades ju att det knakas lite hemma, för att frun tycker att han är borta mycket, försätter sig i onödiga risker, att jobbet är farligt, och så vidare. Och sen då fortsätter ju det genom att han måste ljuga för henne om sitt arbete och att han jobbar på ekoroten och han är borta, jobbar över hela tiden och bla bla bla. Och hon blir ju, tycker att det är jobbigt att han är borta mycket. Och jag är så här, den grejen hade, varför finns den med i filmen? Alltså, det slår mig nu, bidrog det till någonting? Alltså, att filmen blir längre. Men liksom den story-aspekten i det. Att måste han ha family man-grejen? Fast det är också ett sätt att göra det hollywoodskt. Ja, återigen. Och göra honom mera John McClane-ig. Ja, och kanske mer så här relaterbar och så vidare. Ja, men visst är det också dessutom. För de blandar ju så friskt från lite olika genres i Hollywood. Det är det som är Tom Clancy-grejerna. Det är lite Oliver Stone-aktigt. Men också lite så här Die Hard-influencer i klockan bland annat. Ja, vi tänkte ju på det. Alltså, och det här måste jag säga, det här är ju så otroligt löjlig grej. Alltså fruktansvärt nördig grej att ens tänka på. Men man gör ju det här, för det är ovanligt att ha en klocka. Sådär. Man gör ju det, för att alltså John McClane, alltså Bruce Willis karaktär i Die Hard-filmerna, för er som inte har tänkt på det där hemma. Han bär ju alltså så att säga klockan upp och ner, alltså att på han insidan. Har precis, alltså att själva urtavlan är alltså på samma sida av handleden som handflatan blir, så att man inte tittar på utsidan av armen så att säga, utan på insidan. Och han bär ju också så. Och det är ju också en grej man faktiskt reagerar på, för de flesta, det finns folk faktiskt som bär klockan så, men de flesta gör ju inte det. Nej, så är det. Och det man vet i Hollywood, för oss som tänker på sånt, är ju att det sker i de filmerna, och då reagerar man ju på det här. Absolut. Absolut. Nej, men de lånar ju friskt här och var. Ja, och sen som faktiskt du var inne på också, för det där är ju en sån här superklassisk trope i den här typen av Hollywoodfilmer, eller i fler genrer också för den delen, men att det liksom är just där, du jobbar ju över hela tiden och försätter dig fara, vem ska ta hand om mig och barnen? Alltså, det är ju en jättevanlig grej för att liksom skapa den här dramat. Ja, och så måste du dricka nu igen. Alltså typ så. Ja. Nu i och för sig, de antyder inte att han har alkoholproblem. Nej, men de är ändå i de regioner, alltså det är ändå den det första barnkalaset de är, eller det är ett barnkalas tidigt, och häller de ju fan upp varsin whisky när liksom barnen sitter i knät på alla vuxna, Persbrandt och Reine Bryn och ja, exakt. Så att det ändå finns någon, men det var väl lite mer chill. Ja, då men, kanske. Ja, men så länge man inte blir full så är det väl inte så farligt. Nej. Det tror jag inte att det kan behöva vara. Jag tror man hade fått lite slack på en sån grej idag om man hade haft bara med det casual i en film, tror jag. Ja, kanske. Kanske. Ja, men sen börjar de dansa, kan sätta på någon låt. Ja, men det är väl också konstigt att de ja, då är inför barnen. Slut. Men alltså, det är också konstigt att de börjar storhångla. Ja, men barnkalaset är ju över. Jo, men förvisso. Det känns som att de liksom har en sån jävla serpent, en sån jävla tut. Sån här, vad fan heter det? Som man blåser i. Ja, vad fan alltså, heter det? Kalastuta. Ja, exakt. Ja. De har ju typ sånt i händerna fortfarande. Det känns ju som att det är liksom... Ja. Och sen blir det jävligt knullig stämning. Ja, extremt faktiskt, framför ungarna. Alltså, det blir de som de barn har tittat. Ja. Nej, och sen medans det här pågår så... Eller, det kan vi för sig nämna, att det är ju några grejer som det... Alltså korsklipps mellan, om man säger att dels får vi ju liksom följa det här, och han har varit med om det här rånet, skottskadan. Han har fått jobb på Säpo.
lite knakigt i äktenskapet. Också lite gulligt, han är bästis med Lena Brynolfssons karaktär. Och barnen och bla bla bla. Lite, där får vi följa, och samtidigt får vi följa dessutom lite grann då att den här lönnmördaren håller på och liksom samlar ihop medhjälpare, så att säga, att han har fått beställningen då att du ska mörda den här personen i olika så här kod meddelanden. Mm. Och vi får också se lite, det klipps ju också till nutid, om man säger så. Det ska väl troligen vara ungefär när filmen är inspelad, alltså att vi pratar att det kanske ska föreställa att de scenen är 97-98, där då han till slut, förstår vi, berättar sanningen för Lina Brynolfssons karaktär, att det var så här det gick till. Ja, mitt minne av det här var att det där var mer förekommande, så att säga, att man oftare klippte till dem i den här stugan i någon typ av nutid. Ja, liksom. Det gör de ganska sällan, ja, faktiskt. Väldigt, väldigt sällan. Nästan hela filmen utspelar ju sig egentligen ganska kronologiskt, och det inleds, ja, i stugan. Och sen är det lite mot slutet. Men det är ju verkligen inget återkommande. Nej, det är några instick, ja, liksom. Ja. Men, det men jag måste säga att det var ändå lite... Från början tyckte jag det var lite otydligt vad, hur kronologin var. Mm. Och jag tror att det här beror på att när de i liksom nutidkronologin där, så är de ju så jävla tydliga när det är ett skifte i geografiskt och tid, för att den där jävla skrivmaskins... Oh. Prompten är jävligt tydliga med det. Oh, men sen är de inte alls... Det enda som liksom är ett tecken på att vi är i framtiden, det är ju att Persbrandt har skägg och är lite sleten. Ja, typ. Exakt, ja, det är exakt, det man ska ta det, och på. Och att de pratar gör om saker i dåtid. Ja, men precis. Men det är ändå så här... Ja, de är inte så... har inte kontinuitet i tydligheten hela vägen. Nej, verkligen inte. Och där hade de kunnat jobba på lite mer. Mm. Så är det ju. Ja, för att det som jag tror, för det var ju faktiskt en grej vi också reagerade på, alltså rent filmskaparmässigt eller vad man säger. Men när de är i, alltså palmetiden, skrivmaskinstiden, då är det ju som sagt, det är så här jättefilmiskt, och man nästan försökte härma vissa Hollywood-vinklar. Om ja, man säger ja, man ser att de verkligen har försökt fundera på ljussättningen. Exakt. Vilket säkert skulle kännas lite dyrt och påkostat då, men som ja. Jag har daterat filmen. Men när vi är i nutid då, det här när de är i stugan, då är det ju extremt ryckig handhållen kamera. Mm. Och superryckig, alltså nästan så att det ser alltså, ja, men dåligt det filmat på ett sätt ut. Som att det ska kännas att de är övervakade naturligtvis, som att någon smyger på dem. Och, men det är ju alldeles för ryckigt. För det är jätteskakigt. Man tar sig ur filmen av det här rycket, för man stör sig på hur det är gjort. Ja. Självklart kan det vara ryckigt, men gör det bra ryckigt då. Ja, för och det här inte, är ju dåligt fan, ryckigt. Ja, det är väldigt dåligt ryckigt. Ja, men det här ser ju mer ut som att den enda bästa tagningen vi fick med var den när kameramannen Kalle snubblade. Ja, men exakt. Men vi får ta den. Ja, precis. För det vart ingen annan. Nej, exakt. Det är ju, exakt. Det är ju lite så det känns. Ja. Att det känns ju så dåligt. Inte som det faktiskt är folk som jobbar med handhållet, det funkar rätt bra, va? Här känns det ju bara illa. Så. Men ja, men annars är det ju otydligt där, och det håller jag med dig om faktiskt. Elias, att det är svårt att efter det tar ett tag innan man fattar när vi är. Vad är de vill ja, säga exakt. Med det. Mm. Men annars, vad mer kan man säga där storymässigt egentligen? Alltså, de reagerar på ett sätt. Vi får ju se någon scen att lönnmördaren har fått att ja, men här är ditt pass. John Gales, han är journalist, du kan resa till Stockholm. Ja, jättebra. Och sen så då reagerar Säpa på att det var någon här på Arlanda, en John Gale som gick igenom i morse. Ja, vad är det med det då? Bara, ja, han dog för 7 år sedan. Mm. Och då börjar de ju nysta i det här. Exakt. Och då ger de det till Persbrandt, för de är ju så här, ja men någonting är konstigt, men kolla upp det här. Och då snubblar ju han in i det här helt enkelt. För att efter ett tag så lägger ju han ihop ett och ett helt enkelt. Fast ingen riktigt tror på honom då. Nej. Eller i och för sig, hans närmaste chef, den här Lidl Donald Sutherland. Ja, exakt. Ja. Han tror ju faktiskt på Lidl honom. Lidl Donald Sutherland. Ja. Ja. Nej, men han tror ju faktiskt ja, på honom. Men han är utanför den här konspirationen som han sen... Ja, för att han är ju så här att bara så här, vadå, menar du att det skulle vara så här att det är hon mot statsministern? Ja, det menar jag. Snyggt jobbat, typ. Och liksom seriöst menar, snyggt jobbat. Fast på ganska dåligt skådespeleri. Men sen, ja. Ja, märkligt skådespeleri. Men det är ju ungefär så storyn går i alla fall. Och sen finns det ju, som vi sa, de här bihistorierna. Han träffar ju någon, alltså lönnmördaren träffar ju någon, en svensk kvinna.
Ja, jag vet inte vad så mycket man behöver gå in på att de träffas egentligen. Nej. Det är ganska ointressant, en ganska orimlig romans ärligt talat. Ja, det är inte också inkastad bara för att de måste ha det typ lite, ja. Känns det som. Det typ för att få mer scener med mördaren på något vis som ska visa honom från någon annan sida eller liksom ja, bredda hans perspektiv lite grann liksom. Ja. Men det är inget liksom särskilt engagerande inslag utan det känns och liksom för att ha en anledning att få visa lite bröst. Det var ju, det behövdes på den här tiden på något vis. Det skulle måste, ske, det ska helt in. Enkelt. Ja, ja, ja. Det är samma med de här gamla Gösta Ekman-Bäck-filmerna. Det är knull hela tiden alltså. Ja. På ett liksom helt bizarrt sätt. Mm. Men den här lönnmördaren, en stor del av filmen handlar också om att han samlar ihop de här walkie-talkie-männen man ska ha sett. Ja, det var ju för sig också en grej vi reagerade på. För när han har någon kontakt där när de träffas i London så är det så här, ah, men du kan kolla upp den här killen om han lever. Han är en av de bästa, han finns i Norge om han lever, en norrman. Mm. Alltså inte bara att han finns i Norge utan faktiskt är en norrman då. Mm. Och då klipper de till att han är förstås i någon jävla stuga vid en fjord. För att annars så skulle det inte vara. Men är man i New York så är man ju på World Trade Center Skyline. Och är man i London då ska Big Ben vara där och man ska vara i en röd telefonkiosk. Samma är man i Norge då är man väl vid en fjordjävel. Ja, så det är ju dock det intressanta då att det här som de har etablerat att karaktären är norrman och också uppenbarligen bor i en fjällstuga vid en fjord. Men han har liksom så här amerikanska sydstatsflaggor inne i hela huset. Han har så här smutsig wife beater, ett typ täckta motorolja och eftersom lönnmördaren är ju britten of course speaks English. Men han låter ju typ som Jeff Bridges i True Grit. Well, that cat, I want my money! Ja, alltså det är jättekonstigt. Och så har ni vapen överallt hemma. Ja. Det hänger ju liksom machetes och AK-47 och liksom exakt. Blandat med liksom olika ölflaskor och sprit. Ja, liksom. Exakt. För han är ju också alk. Ja, så superalkad naturligtvis. Mm. Och hur ser det ut hemma hos den högerextreme då? Nej, men det är ju liksom Disney-film. Dan Ekborg. Ja, Anders Ekborg. Ja, förlåt, Anders Ekborg. Spelar en übernazist. Übernazist. Palmehatare. Ja, Palmehatare och högerextrem nazist. Och i hans lokal, där de, hans förening vistas, där är det ju liksom, det ser ju ut som typ. Ja, men det är ju tredje riket flaggor. Ja, men det ser ut som tredje riket där inne. Ja, alltså, ja men som att de lajvar. Det är lite liksom med en skurksnivå i liksom Tim Burton-filmerna. Ja. Liksom, att det är så här. Ja, för alltså en vägg är ju då täckt med bara såna här, alltså de här så att säga stora klassiska ja, men som, tredje riket. Det är som att den röda vit cirkelsvastika. Mm. Och sen i mitten den, bland alla de här flaggorna så hänger en jättestor svensk flagga där man då har tryckt dit ett jättestort foto på Hitler. Broderat fast. Det är, ingen subtil nazistklubb. Nej, vi måste, nej för det är också tydligt vad man jobbar med. Exakt, och när den här lönnmördaren kollar upp också Anders Ekborgs karaktär, då är det ju först att han bläddrar ibland foton för att man förstår ju att han gör ju sin research. Och där är först någon så här. Ja, men det är ett porträttfoto på honom typ. Och nästa foto är liksom för att möta där Anders Ekborg bara får stå och skrika och hajla liksom. Mm. Att det är med någon form av svastika bakom sig. Så att de går ju all in där också. Ja, absolut. Tydligt. Absolut. Det ska vara tydligt. Hollywood tydligt. Jajamän. Fast inte så himla skitsnyggt tydligt. Nej, och jag reagerade på, jag vet inte, ni kanske inte reagerar lika mycket, men också när han är hos sin sydstatsnorman, sin Alabama-norman. När han är så här, ah, men du bör fräscha till dig här, köpte lite kläder och reste till Stockholm. Och han liksom lägger en bunt med 100 dollar sedlar på. Mm. Och liksom att, jo, det är ju visserligen så 80-tal man betalar kontanter, men han är ju i Norge. Mm. Liksom, så är det bara så här, ja, vad bra, då ska jag bara liksom gå till banken och växla in det här först. Jag må till Forex. Jag må knalla ner till Forex. Jag kuter till Forex akkurat nu. Penningarna. Så jag kan köpa mig en amerikanske dollar. Det är lite dåligt om Forex här. I fjorden. Jag måste vaska av mig motorolja. Jag måste köpa mig en Armani-kostym. För alla 100 dollar jag fick av den här brittiska lönnmördaren. Jag måste ta en landsortsbussen in till Oslo. Ja. Sen finns det ju en parafras på Christer Pettersson också. Ja. Extremt tydligt. Ja, det är också tydligt vad han jobbar med. Och sen är det ju också det att förstås Christer Pettersson var ju vid liv i den här tiden. Ja. Man kan ju inte använda namn och sådär. Och liksom Christer Pettersson. Men han ringer till Christer Pettersson och bara presenterar sig inte den här lönnmördaren. Han frågar bara, vill du ha ett kilo amfetamin? Ja, men det är också så här, vilket namn har de då valt till istället för Christer Pettersson? Det heter han naturligtvis inte i filmen. Nej, han har ju ett mycket mera. Han heter ju Carl Larsson. Ja. Carl Larsson.
Det hade varit roligare om man hade döpt honom till Petter Kristersson. Petter Kristersson, ja, ja. Det skulle de ha gjort. Ja. Nej, men alltså, precis som du säger, han ringer ju också bara så här, do you want to buy half a kilo of amfetamin? Och så säger han, han är ju så här, ja men liksom jättestereotypiskt. Ja, jag menar, han är lika stereotypisk amfetaminsnubbe som Anders Ekborg är nazist. Ja, liksom. Ja. Det är ju liksom ingen nyans. Nej. Där. Och han, alla scener han gör så är han liksom bara gapar med, ja, så här bruna tänder och bara gör typ läten. Ja, ja. Luftgångslägenhet. Ja, men han ringer upp honom och liksom, yes, there's... Would you like 20 kilos of amfetamine? Åh! Åh! Sen det som också blir så här intressant, ja, okej, den här lönnmördaren säger lite tidigare, han lyckas ju utpressa en korrupt journalist att du, jag behöver en lista på Leif André. Ja, Leif André spelar den rollen, precis. Ja, men jag behöver en lista på kriminella psykopater, ge mig allt du har. Allt du kan fixa fram. Men det är sen också det, så, en sån jävla filmisk förfrågan, som att han då skulle liksom ganska lätt de här har jag sorterat in i min mapp. Mm. Vad fan var han sa? Kriminella psykopater. Kriminella psykopater, ja. Ja. Alltså, han måste ju gissa lite. För det är svårt att avgöra direkt vem som är en psykopat. Ja, så lite så är det ju. Men det jag tycker som blir lite sådär, för att precis som du är inne på, han samlar ihop de här walkie-talkie-männen och på något sätt ser till att Christer Pettersson, pastischen, också finns på plats, liksom så att vi förstår att de har fixat, att det är därför vittnen säger att de har sett honom. Ja, exakt, ja. Men det som också är ganska oklart, för att det är ju ett par tillfällen då han nästan ska mörda Palme innan 28 februari 86. Exakt, ja. Och då är han ju varje gång sådär att du, norrmannen, du måste möta mig där och där klockan då och då. Du, Anders Ekborg, nazisten, du behöver möta mig på samma plats klockan då och då. Varför ska de vara där? Men är det inte för att förvirra det hela, så att säga? För alla har ju inte tydligt uppdrag, men är det inte bara för att liksom, som en slags täckmantel för sig själv? För först så tänkte han ju ta ut Palme på egen hand, för han står ju med snipern på liksom, och sen så kommer det några liksom tjejer och ska hänga tvätt typ. Ja, men han råkar bli avbruten precis när han ska trycka, ja, liksom. Ja. Men sen det är också lite otydligt, för att han beslutar ju så sen i slutet att avbryta den här operationen. Mm. För att det blir för hett. Ja, för riskabelt. Ja, för att han vet ju då att säkerhetspolisen är honom på spåren. Mm. Ja, exakt. Han vet att bara faktum avlyssnar mitt rum, alltså vet de ju vem jag är. Ja, precis. Och sådär. Ja, han får kalla fötter helt enkelt och vill avbryta. Men då flippar ju den här norrmannen lite. Ja, för han har blivit jävligt sugen på att göra klart det här. Ja, och också förstås för att han ska få en stor summa pengar. Och det är ju så här, men vadå, du sa att jag skulle få hälften sen. Ja, men det finns inget sen, så det finns ingenting du kan få. Mm. Och det är så här, men då fixar du det här då. Och då är han typ, okej. Okay. Mm. Och sen fixar han det uppenbarligen då. Mm. Men just den här, just där vid tennishallen så här, för att det är som du säger att, ja... För att det vi förstår sen, om vi liksom ska hoppa fram i slutet, alltså det som blir sen i slutet när vi kommer till det, bygger upp till det faktiska mordet vid Tunnelgatan, då är det ju liksom norrmannen som trycker av med, så att säga, Christer Petterssons pistol, om man säger, att man planterar ju exakt, ja. Men, och då ser vi ju att, ja, men då sker det, och han har orkestrerat, han har inte gjort någonting själv. Mm. Men då när han med sitt snipergevär ska skjuta Palme mitt på dagen, varför ska de andra två vara i närheten? Är det bara för att visa typ nazisterna att kolla, nej, men, jag mördar, nej, personen du hatar? Tanken var väl kanske då att plantera någonting hos Christer Pettersson ändå. Ja. Fast då skulle man ju vara tydligt. Fast han var ju inte där då. Jo, han var ju också där då. Men nazisten då? Vad gör han där? Är det bara för att han ska få se att, oh yay, Palme då, vad glad jag blir? Nej, det vet jag faktiskt inte riktigt heller. För det är ju jätteotydligt. Men tanken för den här yrkesmördaren som liksom är konstruktören bakom det hela är ju säkert att plantera ut lite falska ledtrådar för att skydda sig själv. Ja, ja, det måste väl vara något sånt. Jag tror det alltså. För annars finns det ju ingen funktion. För att då backar han nazisten ju... Nazisten har ju ingen uppgift på platsen. Alls. Han ska bara vara där. Mm. Ja, för det är ju samma när de gör, alltså återskapar, om man säger det faktiska mordet. Ja. Då säger han ju också, men du möter mig vid biograf Grand klockan 23. Mm. Och han så står han ju bara utanför och väntar. Men det kanske är för att liksom göra en slags täckmantel eller för att försvåra utredningsarbetet. Ja, så att folk ska tänka, åh, den där jätteökända nazistledaren stod ju utanför. Liksom, ja. Att är det där som... Fast det är ju ganska otydligt, tycker jag. Ja, men det är ju så det är i den riktiga utredningen också. Jo, att det går, att det stod en man och stirrade där liksom när de gick in. Och alltså, så har det ju... Och han hade ju förstås, om det här hade varit på riktigt, alltså just den personen, alltså, som var så djupt insyltad liksom i
någon form av svensk underground nazism. Ja. Jag hade ju självklart direkt reagerat om Olof Palme hade gått förbi. Ja. Vid den här tiden. Liksom att, fuck, det är ju han. Ja, exakt, ja. Liksom. Och dessutom ifall den personen hade varit beväpnad hade ju troligen skjutit, ja, faktiskt. Och sen när utredningen rör igång och de märker att den här personen med de här åsikterna som är känd för att ha dem dessutom, det, mm, det var ju ingen han är ju en hemlig nazist liksom. Nej. Utan han är ju väl kanske möjligen den kändaste i Sverige vid tillfället. Ja, precis. Råkade befinna sig. Det är klart att det blir ett intressant spår, ja, för nej, men polisen. Det, så det, jag tänker att det är liksom en maskering. Det är otydligt. Men jag kan inte förstå att det skulle vara på något annat sätt. Nej. Nej, för alltså sen finns det väl inte så mycket mer att säga om storyn, utan liksom det här bygger ju upp till det riktiga mordet, om man säger, ja, så. Ja, exakt. Ja, och den här filmens teori kring hur, ja, det precis, möjligen kan ha gått till. Och att man förstår att det typ... Det är de i och för sig också lite otydliga med, kring, ja. Men att de har typ baserat det på Sydafrikaspåret. För dels att han är ju i lönnmördaren i början, så är han ju i... Då står det ju klart och tydligt att han är Johannesburg, han avrättar ju någon politiker. Mm. Och sen då så mot slutet så går han till personen som faktiskt har ringt och så här, vem har sagt åt dig att beställa mordet på Palme av mig? Mm. För han vill ju liksom täcka sina spår, och då antyds det typ att han ringer liksom till sydafrikanska regeringen. Antyds det ju jävligt vagt. Mm. Men... Ja, där får vi ju ingen. Vi får ju liksom, de levererar ju ingen. Nej. För eftersom själva han som orkestrerar mordet vet ju inte heller exakt vem uppdragsgivaren är. Nej, exakt. Och det får ju inte vi som publik heller reda på. Nej. Men jag tycker också det är otydligt med den svenska kopplingen. För, ja, återigen, väldigt otydligt. För liksom, eftersom de uppenbart röjer undan spår. Ja, men precis. De högt uppsatta inom säkerhetspolisen. Mm. När Persbrandts karaktär kommer och presenterar bevisen och liksom säger att ja, men det finns en väldigt konkret hotbild mot statsministern, ja, ja, så ställer de bort allting och liksom sätter dem ur tjänst och allt möjligt. Och den biten tycker jag är lite oklar. Men liksom, han var i London är ju svensk. Han som har beställt mordet i London, ja. Ja. Och, ja, han har ju beställt mordet på beställning av någon annan, så att säga. Ja, exakt, alltså, ja. Någon har ju ringt till honom och sagt kontakta den här yrkesmördaren och säga att du vill ha Olof Palme. Men jag tror att det är den här scenen när de var i New York, va? Det var lite otydligt. Ja, exakt. Ja. Nej, ja, det var vart var de egentligen? Är det Borås? Men där är det ju Manhattan, någon form av interaktion mellan den här svenska högt uppsatta, ja, säkerheten. Som är typ Säpo-chefen. Det är två scener mellan de två. Men det är där man förmodligen ska förstå varför, men de försöker ju skriva så pass coolt att man dribblar, man fattar ju inte bara vad som pågår. Nej, alltså precis, han pratar den här svenska, det är ju otydligt exakt vem han är, men han verkar ju vara typ Säpo-chefen, att det ska föreställa det då. Och han träffar ju som sagt någon liksom amerikansk, det är nog också någon form av underrättelseperson. Och då i en av deras scener, de har ju två som sagt, så säger ju den här amerikanen att bara så här, du förresten, det verkar som att det kan hända så att någon försöker jävlas med en statsminister. Mm. Alltså liksom då underförstått att det finns något hot mot honom. Och hans svar på det är ju bara så här, ja, det händer ju rätt ofta. Ja, det finns det alltid. Ja, ja. Och sen är det ju inte mer med det, förutom att när han sen får informationen, då är det så här, vad gör vi nu? Liksom bara så här, ja, vad vi gör. Se till att Nyman kan göra något annat. Mm. Typ. Ja, och sen är det ju inte mer med det. Nej. Och sen lite senare när de pratar med honom igen. För då är det ju återigen den här... Alltså han som rekryterade Persbrandt till Säpo i början. Pratar ju också återigen med den här Säpo-chefen. Och är så här att statsministern säger att han vill gå på bio. Men han vill inte ha vakt. Vad gör vi åt det? Ja, vad vi gör. Vi respekterar väl hans önskan att vara privat. Mm. Som att det då ska antydas som att ja, men det finns en konkret hotbild. Borde han inte ha livvakter? Nej, det behövs inte. Mm. Som att de liksom ju då antyds att de vill att det här ska hända då. Ja, exakt, ja. Men om de vet vad som är i görningen är ju inte helt tydligt. Om de nej, för de vet koppling. Nej, för att alltså det som man förstår i filmen är att de har ju ändå kommit fram att de är någonting på spåren och att det finns en hotbild. Mm. Men de vet ju till exempel, så de har ju ingen aning om exakt vem. De vet ju för sig att han är en yrkesmördare, för de har ju tagit reda på vem han är. Ja. Men de vet ju liksom inte, alltså i vilken omfattning finns det någon beställning, råkar han vara här av någon annan anledning eller när och var, det vet nej, de ju inte. Nej, men de omplacerar ju ändå Persbrandt. Det gör de ju. Och då blir han förbannad och går rogue. Ja, då ska ni undersöka själv. Ja. Och också använda sitt väldigt lilla så här, väggkassaskåp som man har på kontoret, som har den bästa ljudeffekten någonsin. Ja, verkligen. Det låter ju som att han stänger en så här gammal fängelsehåla. Ja.
Det ekar ju liksom. Ja, men ljudeffekterna är en smula överdrivna. Precis som känslouttrycken så tar de ju i på alla fronter. Och det är ju säkert för... Men, liksom. Men det är nästan så jag skulle vilja påstå att den filmen är värd att se bara för de klippen han öppnar och stänger sin kassaskåp. Absolut. Men det var ju roligt att reagera på. Sen stänger de ju en faktisk stor fängelsedörr. Ett kassavalv. Då är det mycket mindre. Ja, ett ljudeffekt. Det gnisser bara. Men hans lilla kassaskåpsdörr låter som liksom, jag tycker lätt att det är värt att se det bara. Nej, men och sen det här med liksom hur vidare liksom det antyds att säkerhetspolisen är inblandad i det här under tiden som Persbrandt och Reine Brynolfsson har suttit i den här stugan och pratat om det, så visar det ju sen när Persbrandt ska dra till sin familj att Reine har ju hela torsot full med över... Alltså, han har bandat honom. Ja, exakt. Ja, han bandat honom. Och han sliter av sig det som att han inte ska ställa upp på det här längre. Så han bandar ju honom på uppdrag av någon. Mm. Och sen får inte Persbrandt igång bilen så han kommer tillbaka. Och Reine Brynolfsson ska liksom... Så här, vad heter det när man ska koppla ihop den med sin bil för att liksom... Ja, man startkablar. Ja, exakt. Ja, precis. Och sprängs då i luften. Och man förstår ju då att tanken var att det var Persbrandt som skulle sitta i bilen då. Mm. Så de försöker ju ta honom av daga då. Precis, att någon försöker ju liksom... Och det måste ju vara då, eftersom den här yrkesmördaren... Ja, han är ju död. Han är ju död, ja. För han blir ju dödad egentligen av en helt orelaterad... Alltså, det har ju skett i filmen. Ja. Men det är lite... Alltså, lite men det är orelaterat till mordet. Ja, för att om man nämner det lite snabbt. Att i början på filmen, som sagt, han har mördat den här sydafrikanska politikern. Mm. Går och möter upp då en sån här person, återigen, som han har rekryterat och får hjälpa till. Mm. Som då är någon ung sydafrikansk man som har en fru eller partner i alla fall. Då, som liksom är att, men var i andra rummet när jag träffar honom så får jag pengarna sen. Och då kommer han bara in och skjuter ihjäl honom. Mm. Men hon kommer ju undan. Mm. Så att sen söker hon upp honom. Hur hon nu, som då är en ganska ändå vanlig person, lyckas hitta liksom en av Interpol- efterlyst yrkesmördare i hans lyxvilla på Malta och blir anställd. Infiltrerar sig som städerska och skjuter ihjäl honom då som hämnd liksom. Så han dör ju helt orelaterat och på det sättet ganska odramatiskt. Ja, exakt. Alltså i förhållande till filmen så han är ju död, så att som sagt, vem är det då som kan ha sprängt Persbrandt i luften? Ja, då antyds ju att då är det ju typ Säpo. Antyds ju då. Och sen bilbomb. Ja, jävla amerikanskt. Ja, det är väl amerikanskt. Och smällen är ju amerikansk alltså. Ja. Alltså smällen är ju ur proportion. Ja, men alltså, något enormt. Och sen går Persbrandt runt bland de brinnande bilvraken och skriker. Men då har han också efter Bosse. Ja, han skriker nej Bosse, nej. Några gånger också i stugan till Bosse och blivit vansinnig och gråtit. Och... Nej, det är starka känsloyttringar. Han har ju för sig sitt bästa känslouttryck när han kommer hem sent en kväll. Och det här är också lite konstigt överlag i scenen, men då tycker ju uppenbarligen hans fru, spelad av Pernilla August, att det har varit jättejobbigt. Så hon har då ringt efter Bosse, spelad av Reine Brynolfsson, eftersom det är deras gemensamma bästa vän. Vän till familjen. Mm. Och så har de suttit och druckit en flaska vin och liksom pratat om hur illa det är. Han kom ju hem så sent. Och liksom, ja, och båda verkar ju vara tyckade om att han har inlett en affär med någon annan. Då. Och det som dels är lite märkligt i den här scenen är ju liksom att det är ju han som frågar, var har du varit? Och varför har inte du varit hemma med henne? Och kommit och säger, har du någon annan? Frågar ju han, vilket är ju ganska orimligt. Ja, men det alltså, känns som att han vill ta över. Han vill ju ta över Pernilla August. Det känns ju lämnar Persbrandt. Det fan när du säger det. För i någon scen så sitter väl två av Persbrandts barn i knät på Bosse. Och de barnen frågar honom, varför har inte du någon fru? Och varför har inte du några barn? Och då säger han bara, ja, men jag har ju er. Ja, exakt. Men du är ju inte vår pappa. Jo, men nästan. Ja, alltså då är det antyds ju också då att han liksom vill ha han det. Han drömmer ju om det som Roger har. Men det är ju den här scenen som Persbrandt får sitt absolut mest maxade utbrott. När då tydligen det är så att Pernilla August vill att han kanske kan nämna någonting om sitt jobb. Typ att du kan väl berätta om din dag när du kommer med. Men det är ju Reine Brynolfsson som måste säga det tydligen. Mm. Vilket är också jättekonstigt. Men då maxar ju han allt och är så här, vad är det du vill höra? Ska jag prata om skalbolag med miljonskulder? Och någon jävla målvakt i Helsingborg som är cancersjuk och har två månader kvar att leva. Och jag säger, jag har mycket papper på mitt bord.
Exakt. Hör du det? Du vill höra? Fast han maxar det ju avsevärt mycket mer. Ja, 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 ja. Nej, men han maxar det på ett sätt som... Det är en slags förlorad konst att maxa någonting som alltså, han jag har gör. Jag vet inte om jag har sett typ Robert De Niro gå så hårt. Liksom. Nej. Eller nej, Al Pacino. Man blir tagen av hans tryck här. Och Persbrandt passar ju extremt bra. Och jag menar... I den här typen av roll. Och är ju liksom handen i handsken. Och det är ju liksom ganska likt Gunvald som sen blev. Och med Gunvald fick han ju det största genombrottet som en skådespelare någonsin har fått i Sverige. Vi saknar det. Och vi har gjort ett helt avsnitt om Micke Persbrandt. Så det kan man lyssna på. Då går vi väl igenom det här. Vi pratar ju inte alls om den här filmen, tror jag. Nej, vi tror inte alls det. Men vi pratar mycket om Persbrandt. Men han... Man liksom... Ja... Det här är ju det han gör bäst kanske. Eller det som folket vill ha av ja. Persbrandt. Men det vi faktiskt sa flera gånger, i alla fall ett par gånger under filmen, är ju att ja, om vi liksom ska ge någon form av omdöme här. Ja, ingen, alltså, vi tycker alla att det är ett ganska så taskigt manus. Mm. Att den är alldeles då för försöker imitera Hollywood. Och det är ingen vidare regi. Men Persbrandt är ganska bra. Han är faktiskt det. Han har ju han är ju ganska magnetisk liksom på många sätt. Inte och han är det här är inte hans bästa roll och inte ens den här stilen är han ju, men han har inte kanske hittat formen riktigt för att det här är ju en tidig huvudroll för honom. Ja ja. Men han är bra här alltså och han får ju saker och ting att hända i varenda scen han är med i. Och men han är ju en stor behållning i filmen liksom. Oh ja, det är ju egentligen han som på många sätt är det. Jag tycker ju för sig att han som gör lönnmördaren också är ganska så bra. Och liksom Pernilla August, ja, men hon jobbar väl med det hon ja, har att jobba exakt. Med. Hon har ju inte fått... Nej, hon ska ju spela den frustrerade fru. Ja, exakt. Det är det hon gör. Och det är ju fått med ganska skriven lite. Karaktär. Ja. Hon är ju bara där för att fylla den funktionen i en storyline som är inkrystad bara för att få under lite familjeperspektiv. Ja, absolut, hon är ju en kanonskådis. Ja, gud ja. Men det har ju tyvärr inte riktigt Kjell Sundvall förmågan att... Hon är ju bättre, hon är ju för bra för Kjell Sundvall på något sätt. Ja, för det pratar vi om också. Det är ju lite slöseri att ge en sån, vad ska man säga, svagt skriven roll till någon som ändå... Är på Pernilla August. Ja, exakt. Ja. Hon förtjänar ju mycket mer än vad hon får här. Ja, för det nämnde vi också på tal om att det här är ungefär samtidigt som Persbrandt. Bergmanskådis. Ja, gud. Dels att hon är Bergmanskådis. Men också att det här var precis när ungefär typ samtidigt som Persbrandt spelade in sina första Gunvald Larsson-filmer. Ja. Men också att i stort sett direkt efter den här inspelningen så liksom åkte Pernilla August till George Lucas för att spela Anakin Skywalkers mamma. Liksom. Ja. Och det är ju också sådär att du fick inte så mycket att jobba med här. Nej, men du kan få vara med i första halvtimmen av Star Wars som kommer nu. Liksom. Exakt. Den största filmen som någonsin kommer ut de här åren. Ja. Så där kan vi verkligen snacka om underanvänd. Men Persbrandt som sagt är faktiskt bra i filmen. Är absolut inte hans bästa. Han går ju, alltså han anstränger sig till max för att göra det här så bra det går. Det syns ju på honom också. Han var ju ingen superstjärna när de spelade in det här. Han var ingen kändis. Han hade inte blivit liksom stjärnan Persbrandt här, men man ser ju verkligen att det finns en hunger där att leverera och göra det här så bra det går. Och det gör han ju. För att, alltså, med materialet han har så gör han ju ett fantastiskt jobb så. Det är ju bara det att materialet han har är ganska kast. Det är det. Och filmen är ju stöpt i den här väldigt plastiga Hollywood-imitationen. Och det blir ju aldrig kanon när man försöker imitera någonting väldigt dyrt. Fast man gör det med liksom en budget som säkert är hälften av vad? 10%. 10% kanske av den här filmens förebilder. Ja. Men å andra sidan... att många gånger så ser det ganska snyggt ut. Alltså jag tycker inte att det ser alltså så här billigt ut på det sättet. Ibland är den ju lite skadad av sin tid. Att vissa filmer är ljussatta på ett sätt och vissa karaktärer ser väldigt... Som den här kvinnliga kollegan han har. Hon är ju extremt 90-talig. Och vissa scener med henne i kombination med hur hon är och ljussättningen gör att det ser ut som en Gevalia-reklam ibland. Ja, ja. Men...
många andra scener ser ju snygga ut. Alltså särskilt liksom London-scenerna och när de är på den här Staten Island-färjan. Ja, och även i hans lyxvilla på Malta. Och sådär. Ja, så, ja, för, ja, den, ja. För den är ju ändå en ganska så bondsk, ja, scen om vi bara verkligen pratar hur det är filmat och så. Ja. Och inga jämförelser i övrigt då. Nej, men alltså, det ser faktiskt ganska bra ut. Men på tal om hon kvinnliga kollegan, där reagerade vi också på en replik som, ja, hon sa. Ja, en sån som hon aldrig... Det är som att de har lagt... någon annan karaktärs replik i hennes mun där. Ja, för här måste vi också sätta en kontext då. Ja. För han har ju då innan de har lyftet till den här Säpo-chefen, så har ju Persbrandt gått och frågat den här som sen går till Säpo-chefen att du, är det okej om vi tar lyssning på den här killen, alltså kan vi bugga honom, och han är så här: ja men tror du på det här? Ja det gör jag. Ja men kör, du får göra det. Och då är de ju där inne och liksom gömmer mikrofoner och så överallt. Och vad säger hon då när de har planterat mikrofoner över hela lägenheten? Men nu kommer ni inte ens kunna släppa en fjärt här inne att vi hör det. Vi har ju aldrig tyvärr i svenska språket hittat ett bra ord för... Flatulens. Ja, det är vilket vackert ord. Men vi har inte hittat ett bra ord, tycker jag. Nej, för det. För flatulens. Det. Nej, det går inte att säga det på ett sätt utan att det blir lite skojigt. Nej. Fast det där ordet... För fjärt. Ja, det är det värsta av dem allra, så tycker jag. Jag hatar fan det ordet. Det är ett skojigt ord. Andra, prutt. Det är också ganska... Det är också svårt att liksom vara allvarlig och säga prutt. Fis. Fis är ju väldigt... Nu kan han inte ens släppa en fis. Men det är väl, det är väl de tre som är liksom de tre olika skolorna. Ja, exakt. Ja, fis, prutt och fjärt. Brakskit. Brakskit har vi också. Men det kräver ju en viss karaktär. Ju, ja, men då är det ju liksom en bullrig, mörk, kraftig. Dallrig jävel. Ja, verkligen. En riktig brakskit. Då dundrar det ju i väggarna när man hör den. Då behöver man inte ha avlyssnings... Nej. En brakskit hade man hört ändå. Ja, det har de hört i Globen. Man vill kunna bugga liksom grannen längst ner, ja, i huset. Ja. De skulle ha låtit henne säga något annat helt enkelt. Det... Ja, och alltså men överlag ärligt talat, vilken av karaktärerna det än hade varit, hade det liksom varit Persbrandt eller okej, Brynolfsson som jobbar inte på Säpo, så det hade varit konstigt. Nej, men det är ju, men man, alltså, vill inte höra, man vill inte höra det ordet bara. Nej, men och sen är det också att det där är ju en så typisk så där att den repliken är ju skriven för, och den scenen är gjord för att man, för att alltså man hoppas att publiken kommer tänka ett, vad roligt sagt. Mm. Och två, fan vad coola de är som snackar så där. Ja, och framförallt att det ska vara tydligt vad som har hänt i scenen. Ja. Som att, och man liksom, ingen av de tre grejerna, ja, om, fungerar. Om någon har missat varför de sågar, borrar i väggen för att gömma grejer, och inte förstått vad som pågår trots att de har sagt det innan, så för att vara helt säkra så låter vi henne säga: nu kan han inte ens släppa en fjärt utan att vi hör. För att liksom vara helt på det klara med att nu förstår folk vad som har hänt. Mm. Det är dåligt faktiskt. Dåligt, ja, det är dåligt. Det är dåligt. Men överlag alltså. Jag tror att det handlar mycket om Persbrandt och min liksom... kärlek. Ja, som har svalnat nu. Jag är inte lika liksom... jag är inte lika pladask handfallen för honom nu för tiden. Nej. Vilket det är inte villkorslös kärlek. Nej, för den var villkorslös på den här tiden. Men jag tycker fortfarande att det är väldigt kul, och det är något väldigt bekant med att titta, för att det är inte så ofta man ser Persbrandt grejer längre. Han gör inte så mycket. Jag ska spela Dag Hammarskjöld snart. Ja, just det. Jag känner mig skeptisk till, om jag ska vara ärlig. Ja, ganska rejält faktiskt. Ja. Men han spelar ju, som du kom på nu, att han spelar ju en roll i en annan Palme. Ja, i den här som de var extremt. Var det liksom en sekund efter att Christer Petersson hade lagt fram den här idén om Skandiamannen? Den streamade nästan samtidigt faktiskt. Ja, den hade premiär dagen efter. Ja, nästan alltså. Så var det. Ja. Det var liksom, man blev lite... I pausen under presskonferensen så körde de liksom... Trailer. Då kom första teasern kom. Ja, det var liksom en närbild på Gustafssons... Det var väldigt snabbt efter. Ja. Den och då osannolika spelar... mördaren. Ja, exakt, ja. Mm. Och då spelar ju faktiskt Persbrandt förundersökningsledaren Hans Holmér då. Mm. I djup sminkning för att bli så lik som möjligt. Där även Robert Gustafsson är sminkad. Men han ser ut som att han är Robert Gustafsson som är sminkad. Ja, och Persbrandt ser för sig ut som att han är Persbrandt som är ful sminkad. Ja, men Robert Gustafsson är bättre sminkad. Ja, gud ja. Men Persbrandts sminkning är ju katastrof. Det är horribel. Men, och,
när Persbrandt gör den här typen av snut så funkar det ju alldeles utmärkt. Men sen ska han spela, för att det man kan säga om Persbrandt är att han har ju sin grej och han har sin stil, men han är ändå ganska begränsad i sitt uttryck. Alltså han är väldigt bra på det han gör, men han kan ju inte göra jättemycket annat. Nej, och vilka karaktärer han än gör så blir det ganska likt. Han har ju liksom en ganska tydlig comfort zone, känns det som, och den vill han helst inte lämna. Han pallar inte att vara för ful, han pallar inte att vara för töntig, utan han ska vara ganska tuff och cool och ball hela tiden, oavsett om han spelar liksom den här Filip och Fredrik-filmen där han är ganska lik Hans Holmér. Och den rollen fick Gustavsson först. Mm. Men sen hoppade han av projektet, så Persbrandt fick spela honom. Och båda är tungt, alltså tungt sminkad. Sen hamnar de i den osannolika mördaren och får varsitt tungt smink igen. Men det som blir konstigt då, för att varför skulle de sminka Persbrandt så hårt? För att likna Hans Holmér, som väldigt många inte riktigt har en tydlig bild av kanske hur han ser ut. Nej. Vad är det för att bli mer olik Persbrandt? Egentligen för att man inte ska tänka så mycket på det. Fast men, problemet är att man tänker på det ännu mer. Det som är andra stora problemet är att varför ska de lägga all den här energin på att sminka Persbrandt och få honom att se ut som den här gamla poliskonstapeln, med Persbrandt själv ska ändå bara vara: hörru du, det var han som mördade Palme, vi letar efter en revolver som ser ut så här. Men hörru du Persbrandt, nu har vi ändå lagt ner ganska mycket energi på att du ska likna Hans Holmér i ditt utseende. Kan du inte bara försöka prova och prata lite? Håll käften! Hjälp till i att alltså, sälja den här illusionen. Herr regissör, varför måste han se ut så mycket som Hans Holmér när han ändå bara låter exakt som Persbrandt alltid gör i alla andra filmer? Ja. Jag fattar inte riktigt. Men samma problem är det med Robert Gustafsson. Inte riktigt, inte riktigt. Nej, men... nu såg jag den här var ny och det var ett tag sedan nu. Men jag tycker ändå liksom att han försöker... Sen är det ju ett problem. Nej, men jag vet absolut inte han säger det, men han pratar jättelikt den här karaktären. Lars Brundin. Som han gör i Spermaharen. Han som är blond, tjock och konstig. Hur är det här? Kom igen nu då! Jag är blond. Jag är tjock! Jag är konstig! Kom igen nu! Alltså, ni vet. Ja. Normalt sett är man tävlar i casting. Använder man en liten blyting. Men jag använder korv. Nej, men ungefär absolut. Så gör han ju sina. Fast det är avsevärt mycket mer nedtonad förstås. Robert Gustafsson är bredare. Såklart. Mm. Men det är ju också så här att varför måste det alltid vara han som ska ha liksom... prosthetics i facet och göra 100-åringen och så här. Men det är ju, alltså, jag köper ju aldrig att det är någon annan än Robert Gustafsson. Jag köpte mer att det inte var Robert Gustafsson än vad jag köpte att det inte var Persbrandt. Ja, Persbrandt störde mig absolut, för att han är så jävla Persbrandt bara helt. Han ska vara så jävla tuff och ball. Ja. Medan Hans Holmér var en lite mer liksom lågmäld figur. Och hade den här lite tydliga stockholmskan, vi söker en Smith & Wesson modell sån här. Det kan han ju ändå prova, men det... Vi letar efter en sån här revolverpistol som cowboysare hade när de sköt. Alltså, absolut. Han försöker ju inte ens. Men jag tycker man ska sluta ge roller till Gustafsson där han ska ge rollen till en skådis som är lite lik... Det håller jag också med om. Men det är också någon sån här Hollywood-pryl nu som jag tror kan få en backlash. Sluta med det nu. Ja. Men överlag i den serien, det som är, tror jag, liksom ett problem, alltså det som ni båda, ja, men jag hängde också på det. Kan jag tycka skulle inte ens ha gjort. Nej, men jag tror att just den här biten med alla prosthetics och sminket och så är ju att, för jag kände lite grann så att, ja, men Gustafsson, det vanliga med vid efter ett tag, för han är ju med så mycket. Men till exempel det där med Persbrandt distraherar av precis de anledningarna du tog upp, så det behöver jag inte upprepa. Men sen har de ju också i ett par väldigt, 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 väldigt korta scener, så har de Jonas Malmsjö i rollen som Ingvar Carlsson. Och det är superkorta scener. Alltså han kanske har en sammanlagd, skulle jag gissa, scentid av de här tre avsnitten på kanske någon minut. Om man slår ihop det, han är med jättelite. Men han är ju också sminkad för att vara mer lik Ingvar Carlsson. Jävligt. Med den effekten av att han ser mindre ut som Ingvar Carlsson, för att sminket distraherar. Ja, och det är jättekonstigt att ge, att låta en sån liksom otroligt så här, jävligt hunkig snubbe som Jonas Malmö. Han är liksom Hollywood-hunk. Han skulle kunna vara med i en Marvel-film och spela superhjälte. Han ska spela Ingvar Carlsson. En timid gammal
riktig jävla Svensson folkhems ganska mossig gubbe liksom. Ja. Som i andra så här, adoptioner när de ska visa honom så spelas han om liksom en sko det, med glasögon. Det minns man också från sin barndom, den här stöven. Helt som apropå. Var, ja, verkligen. Tyckte jag också var läskig för övrigt. Jag tycker det var något obehagligt med det också. Verkligen. Nej, men det är en film som berör konspirationsteorier. En detalj som ändå var skakande med den här filmen. Det var ju i slutet här nu när vi precis avslutade filmen och skulle gå och börja spela in och eftertexten rullade. Och vi såg vem är det som spelar den här bartenden som vi som pratade. Hatar Palme. Ja, vad hette han? Han spelas ju av en skådespelare som bland annat med Göta kanal vid namn Stig Engström. Ja, men det var sista kontraktet. Härnäst så går vi till en mer trygg plats. Som vi ju påbörjade, en resa som vi någonstans påbörjade för ett par avsnitt sen. När vi bestämde oss för att göra nedslag i just James Bond-filmuniversumet. Och nu är det ju dags för nästa skådespelare. Precis, Roger Moore. Ja, det var ju helt enkelt att ta den filmen som anses sämst i alla Bond-skådespelars liksom katalog. Och den andra skådespelaren, eller den tredje om man så vill. Ja, vi skippar ju George Lazenby här. Ja, eftersom vi anser att den filmen är... Han har ju bara gjort den och vi tycker den är skitbra. Precis. Så det funkar ju inte då. Nej. Så vi får gå på Roger. Ja, Roger Moore, precis. Och då blir det ju alltså den som jag tror att de flesta är ganska överens om är den absolut sämsta han har gjort. Nämligen Moonraker. Som jag har märkt att många säger att det var den första Bond-filmen de såg. Varför det är så vet jag inte riktigt. Men den är väl i alla fall ansedd som en av alltså Rogers lågvattenmärken. Den är väl också, ärligt talat, det kan vi gå in på mer då, men den är väl även talad ganska ansedd. Det var typ en av de absolut sämsta Bond-filmerna någonsin. Ja, jag tror det. Men jag har inte återkommit till många Bond-filmer sen vi hade våra fina söndagkvällar där i tidernas begynnelse. Pre-färjan. Det ligger ett fint skimmer över dem. Ja, verkligen. Vi får ju se till att se den tillsammans också, ändå kan jag ändå tycka. Det tycker vi måste lösa det på något vis. Och hoppas ju vara tillbaka med det här Moonraker-avsnittet inom en inte allt för avlägsen framtid. Och tills dess så får vi ju i vanlig ordning tacka så hjärtligt för att ni har lyssnat. Verkligen. Ja. Och för att ni interagerar med oss och hör av er och... Vi tycker om er. Det gör och vi. Ha det så jävla bra nu till nästa gång. Verkligen. Ha det fint. Hej. Hej. Stort tack. Hej.